Sändningen presenteras av Lendo, jämför privat och företagslån. Och Oddset, betting online och i butik. Hallå där, varmt välkomna till Stockholm och Tele2 Arena. Det är dags för kvartsfinal i Svenska Cupen. Jag kan inte tänka att det blev en cup till slut för Hammarby i Göteborg. Hammarby med Paulinho och även Gustav Ludvigsson som får chansen från start. Det är många Hammarby-supportrar som vill ha honom just i en startelva, och så blir det också ikväll. IFK Göteborg hade en del bekymmer med bussen men löste det hela och kom hit i tid med Mattias Bjärsmyr och Ayers och company. Detta IFK Göteborg som spelade kryss senast mot Mjällby i Allsvenskan på Gamla Ullevi, och för Hammarbys del så blev det en truppdrabbning när AIK vann rättvist med 2-0 i Stockholms derbyt. Det är varmt, alltså. Det är oerhört varmt. Men det, jag ska inte klaga. Jag har slutat att klaga på värme. Jag vill ha värme, men det kommer självklart att påverka matchbilden och intensiteten. Blir det förlängning och straffar, då kan solen gå ner över vår del i alla fall. Du, ur tränarperspektiv, Allsvenskan kontra kuppen här. Är det annorlunda och för spelarna också? Alltså, jag kan ju bara gå till mig själv som tränare under alla år. Så, alltså, det var en lättsammare hållning när man kom till kuppmatcherna. Seriematcherna betyder ändå lite mer, och man kunde liksom gå ganska avslappnad till cupmatcherna, göra några byten och ändå känna liksom, det rullar på, man var inte lika spänd, anspänningen var inte lika hög. Men samtidigt när du är framme i en kvartsfinal så brukade vi säga så här, alltså, går vi inte vidare nu, då kunde vi lika gärna åkt ut i första omgången, för nu är vi ändå så nära en final. Jag vet att vi brukar säga det när vi var framme vid semifinal, för det är det värsta delen att åka ur, det är i en semifinal. Då kunde man åkt ut i första matchen. Lika bra det, jag säger. Det finns andra matcher vid sidan om den här, och då är det ju ytterligare en match parallellt och tidsmässigt. 18-0 Häcken mot Elfsborg på Hisingen, och så är det Mjällby-Falkenberg 2015, samma starttid. Det är väl den tuffaste matchen ändå då, över 20 matcherna. Malmö FF AIK. AIK har ju som sagt chansen att nå den där kuppen som övriga lag. Hammarby är ju där redan som ni vet, och Malmö också placeringen i Allsvenska finalen. Den placerar vi in. Nytt datum då, den 30 juli är det som gäller. Vi tittar till hur Hammarby inleder den här matchen. Jag har avbytare i högerläge i bild, till exempel, och Jeppe Andersen som får stå åt sidan. Och så unga killar som Scher och Robak också, 17 år båda två. Elvan, startelvan för Hammarby ser ut på följande sätt. Vad säger du om den, Hasse? Ja, den är offensivt balanserad. Ser man de sex översta spelarna från Bojanic och Khalili och framåt, så är det ju bara offensivspelare. Så att, det ser vi fram emot, och får se hur de kan lösa det. Och längst fram finns Gustav Ludvigsson med, alltså, i startelvan. Det här är en oerhört intressant spelare som har spelat alla matcher med bara några minuter. Ja, precis. Men de här inhoppen han har gjort, de har varit vassa. Han har verkligen påverkat matchbilden. Det är ju en fysiskt stark spelare. Det är en löpstark spelare. En sån där pågående forwardstyp som man gärna vill ha som första forward och första försvarare när man ska börja pressspelet eller erövra bollen. Och där passar ju Ludvigsson perfekt, tror jag, när han nu förhoppningsvis tar chansen. Lite som Nikola Djurdjic kanske, som lämnade för spel i Kina. Alltså, ja, pressspelet och jobba stenhårt. Jag tycker på det viset att han kan jobba och vara den som verkligen sätter liksom signalen. Nu startar vi försvarsspelet, och då är det han som är signalen och nyckeln till att jag börjar pressa. Vi ska lyssna till Gustav Ludvigsson som säger så här inför mötet med IFK Göteborg. Jo, men det var ju det som den här matchen som vi skulle spelat innan uppehållet kom. Så vi har haft med oss den under några månader nu, så det känns skönt att det egentligen blir av. Du verkar populär i Hammarbyläget och bland fansen. Det är många som skriker in Gustav Ludvigsson från start. Nu får du vara med. Hur känner du kring det? Nej, det är väl kul att de tycker det. Så jag försöker gå ut och visa att jag förtjänar det, helt enkelt. Det är ingen självklarhet, utan det är bara ut och göra jobbet. Hur ser du på IFK Göteborg som motståndare? De är tuffa. De har väl haft lite trevande inledning, precis som vi har. Så att de kommer vara sugna på att visa för varandra idag att de ska vara med och slåss både då i kuppen och visa att de är ett lag för toppen av Allsvenskan också. Ja, kallades för Sävedals Expressen utanför Göteborg, Gustav Ludvigsson. Det här är IFK Göteborg just som mönstrar det här laget. Vi kan väl konstatera att Robin Söder inte är med hit i Stockholm. Han vilar, anfallsstjärnan. Men elvan ser ut på följande sätt då när det gäller startuppställningen för IFK. Ja, samma sak här tycker jag. De sex översta spelarna, väldigt offensivt balanserade. Från Sana, Yusuf centralt på mittfältet. Men de här
tre. De här tre spelarna framför, från höger med Emil Holm, fysiskt praktexemplar, får möjligheten. Noah Alexandersson vet vi att det är en jättetalang som får spela centralt. Och också Alexander Jallov från J Södra som också får möjligheten. Plus att Hossa Majers går upp och spelar forward från ett normalt yttermittfält. Så är det här också jätteoffensivt balanserat. Så att det borde väl bli bra det här. Vi tar en titt också när det gäller André Kallisi som är tillbaka efter skada. Det är han som är lagkapten ikväll för IFK Göteborg. Och han är förstås nöjd att det blev cup till slut. Ja, verkligen. Vi har väntat på det länge. Jag tror det var dagen innan som vi förberedde oss för den här matchen. Och så sa de att ja, men den kommer bli inställd. Och det var ett tag sedan. Så det är väldigt kul att få kunna spela den här matchen. Hur är det att spela Allsvenskan och helt plötsligt cupen när det har varit så tätt spelschema som det har varit i början? Nej, det är klart, man får ju anpassa sig. Det kommer bli tufft. Det är varmt idag. Men det är samma för båda lagen. Så det var att göra det bästa av situationen. Hur är det, handen på hjärtat? Du har fått frågan för. Ingen publik. Man ska ut och lira. Är det tufft att tända till? Alltså publiken gör väldigt mycket. Det ska man vara ärlig med. Och det är därför liksom man spelar och kunna njuta av det. Sen tänder man till ändå. Men publiken gör väldigt mycket. Det kan man inte ljuga om faktiskt. Vad kan vi förvänta oss spelmässigt från IFK Göteborg här ikväll? Nej, jag hoppas vi kan bjuda upp till med ett bra spel och kunna gå vidare från cupen. Det är syftet med den här. Ja, det blir inte speciell känsla såklart. Många arenor runt om i fotbollsallsvenskan bjuder ju på en fin låt inför matcherna. Och här då, just idag är jag stark med Kenta och Stoffe. Gamla grannar till dig, va? Ja, snudd på. En gång i tiden. Hässelby och Vällingby. Ja. Så att de dominerade i Vällingby centrum, det kan man lugnt säga. Ja, det blir speciellt i alla fall. Och Stefan Wilborn, tränare för Hammarby. Stefan, du har vant vi det här några matcher nu. Hur får jag ändå börja där? Hur känns det att coacha ett lag och spela och se spelarna utan publik på arenan? Jag tror man aldrig kommer vänjas faktiskt. Eller jag hoppas inte det. Det vore ju fruktansvärt. Men det är lite annorlunda. Svårt att få upp tempo tycker jag i matcherna. Kanske som man är van vid framförallt. Vad säger du till spelarna inför matchen under lite grann? Säger du något annorlunda nu jämfört med annars när det är 30 000 här? Nej, men jag tror initialt så tryckte vi mycket på att man måste nog vara lite mer, uttryckas lite mer både verbalt och med kroppsspråk så där för att få igång laget och visa att man vill kanske lite mer med löpningar och sådär. Jag tror det är kanske än viktigare här än att man har en publik som liksom skriker varje gång det är en bollvinst. Ur ett tränarperspektiv, Stefan, när det är cupmatch, känner du liksom att när man går från allsvenskan lite tuffare, viktigare matcher kanske, att man får en liten lättsammare hållning när det är dags för själva cupmatchen och kanske balansera laget lite mer offensivt? Och kanske, men nu tycker jag det känns lite konstigt här när vi rivstartade det här med matcher varannan var till dag hela tiden. Så att nu känns det nästan som att det är en match som en allsvensk match. Där att det kommer matchen ligger i ett. Så att, nu, den här matchen skulle jag säga är nog ingen skillnad, men annars håller jag nog med. Var du förbaskad efter AIK-matchen på dina spelare och på dig själv? Ja, jag var framförallt förbaskad på mig själv. Sådär. Men nu är det en ny match. Man får dra lärdomar av sina misstag, både som ledare och spelare. Och sen är det bara att gå vidare. Det är också en förmåga man måste ha, tror jag, för att lyckas skapa det här att faktiskt kunna studsa tillbaka efter en snyting. Tack så mycket, Stefan. Tack så mycket. Jag ska självklart hinna med Poyas Bagge också om en stund, men det var ju en snyting. Han har ju erkänt till Stefan att det var en taktisk miss från Hammarby mot AIK som ändå gjorde förstås väldigt bra. Ja, framförallt första halvlek tycker jag var ett väldigt passivt försvarsspel. Det är sällan du ser Hammarby på Tele2 Arena då hemma, att man faller tillbaks med första forwarden till cirkelkant och i stort sett bara väntade in AIK de första 45 minuterna. Så det blev väldigt passivt. Ja, och ni vet att IFK Göteborg fick den där poängen när Bjärsmö gjorde mål på slutet. Det blev 2-2 alltså mot Mjällby på Gamla Ullevi senast. I den allsvenska fotbollen alltså. Nu är det cupen som gäller. Ett IFK Göteborg som har 7 titlar i svenska cupen genom åren. Hammarby har inte vunnit någon och nu är det kvartsfinal som gäller. Ja, ja, hallå där Poja. Finns du med oss där nere? Jajamän. Du, några ord på vägen inför den här matchen. Vad har du betonat viktigt mot Hammarby här ikväll?
Dels starten, man vill alltid ha en bra start, men det är väl lite extra viktigt att få en bra start på Tele 2. Det hade vi inte senast vi var här i Allsvenskan. Försvarsspelet också lika så, men också att vi ska våga vila med boll och etablera spel så att vi inte får försvara under för långa perioder heller. Är det mycket revansch på jag i hos laget efter 2-2 mot Mjällby? Nej, mer att det här är kuppen nu och det Allsvenskan var senast och nu är det här en 3 matcher från en titel, så att det är liksom mer fokus på att vi vill gärna ta en titel. Stort tack Poja. Tack. Aschbagge alltså. Kaspar Sjöberg är det som ska döma matchen den här, ja vi säger tidiga kvällen 18.00 som gäller, och sen är det ytterligare matcher i kväll 20.15, så att kvartsfinalen är alla under en kväll. Och vi lär ju höra spelarna rätt bra också. Det är så det är. Och avbytarna sitter placerade på läktarplats. Och värmen trycker rejält. Även om det är ganska skuggigt också på planen där ute. Ett IFK Göteborg som bara har spelat på naturgräs de 3 första matcherna. Hammarby på konstgräs de 3 första. Hammarby då med Rika Magyar och David Fällman centralt i backlinjen. Det här är Darijan Bojanic. Med då Abbe Khalili på centralt mittfält. Gallo kommer inte förbi. Magyar som bryter. Paulinho kommer inte heller förbi på kanten. När Viktor Wernersson spelar för IFK Göteborg. Hammarby vinner bollen, Imad Khalili. Vi ska hålla isär Abbe Khalili och Imad Khalili. Abbe Khalili då med tröja nummer 17. Så var nog säga Jeppe Andersen där, men han är alltså på bänken för Hammarby i den här matchen. Det är så tätt schema också, Hasse, så att spelarna måste ju vila. Jo, men det är helt naturligt att när möjlighet ges. Och Hammarby har ju en bred trupp, så de har ju definitivt möjligheten att rotera. Även om jag tycker att Hammarby, som jag sa, startuppställningen visar ju att man går fullt ut vad det gäller kuppen. Det är en väldigt stark startuppställning. Ja, vi betonar extra. Det är kvartsfinal som gäller i Svenska kuppen. Det är dit vi har nått, och det var den 30 juli alltså som blev finaldatum. Se om något av de här lagen når dit. Magyar som är tillbaka i Hammarbys 11 efter en lite otäck skada tidigare under säsongen, men kommer tillbaka snabbare än väntat. Tim Söderström agerar där ute på sin högerbacksposition, och Giannis Anestis, den grekiske målvakten i IFK Göteborg, kan ta hand om bollen. En stark start. Hammarby 2 minuters bollinnehav på Göteborgs planhalva. Och givetvis efter AIK-matchen så vill ju Billborn se en stark, stark start. Alexandersson faller upp med bollen igen. Torlinsson, alltså 17-åringen här på med bollen här. Intressant att följa de unga spelarna också, deras framfart. Sana är äldre, han har hunnit fylla 31. Tobias Sana med tröja 89. Söderström, Imad Khalili och Bojanic, två gamla Helsingborg-spelare, båda de där två, dock inte under samma period. Skiljer några år mellan spelarna också, 7 till antalet. Fällman. Ja, Wernersson stöter fram. Khalili. Abdul Rahman Khalili, Abbe kallad. Inledningsvis så har ju Bojanic och Abbe Khalili, de två centrala mittfältarna, haft otroligt mycket boll och styrspelet på en, vi kallar den höger inne position på Bojanic när han får bollen i det här läget. Och vi kommer ihåg att ger man för mycket tid och plats åt Bojanic, då kan det bli en hel del farliga avgörande passningar som slår ut
en backlinje i det här fallet och IFK Göteborg. Tungt skott, vad tog den där bollen? Tog den i stolpen? Eller var han ner och räddade den där, Anestis? En spark. Ja, det är en bra räddning vid den första stolpen. Ett pikt skott dessutom. Hårt skott. Hörna, inte hörna, kan diskuteras. Ja, det gjorde de en stund också. Det hade varit publik här så hade buropen ungefär slutat här kanske. I mål första gången han har bollen, det är Davor Blasevic. David Osted, danske keepern, har stått alla allsvenska matcher. Bojanic som har förflutet också i IFK Göteborg. Han var ju där en kort period. Han har spelat i 5 allsvenska klubbar, Darijan Bojanic. 2 mål i allsvenskan och 2 cupmål blev det under den perioden. Här då. Ja, det är bra räddning igen och flaggan kommer inte upp. Det är ingen offside, men nu blir det hörna den här gången för Hammarby. Alltså, än en gång ett långt, långt bollinnehav där Abi Khalili spelar fram och Imad Khalili kommer in bakom mittbackarna på ett jättebra sätt. Och en nästintill, jag ska inte kalla den 100%, men det är snudd på en 100% i målchans. Bojanic med det där fina tillslaget. Anestis får undan bollen. Ja, Hasse, vi 6 minuter in och Göteborg har inte varit... Ja, bollen har varit åt Blasevic en gång här nere. Hammarby får långa, långa anfall. Spelar runt. En avgörande passning in till Imad Khalili har det varit. Ett par inlägg. Och, men Göteborg, det är inte så jobbigt egentligen att stå så lågt som Göteborg gör och bara egentligen förflytta sig i sidled, för det är inga långa löpningar som Göteborgsspelarna behöver göra i sidled så att de skulle tröttas ut på något sätt. De ligger ju alltså i stort sett på halva egen planhalva startar Ajers försvarsspelet. Så hela laget hålls ihop från straffområdeslinjen och 20 meter framåt. Så det är ju jättekompakt då försvarsspelet från Göteborgs sida och det är svårt att hitta lösningar, nycklar för Hammarby. Och men då måste man bara chansa att spela sig in bakom Göteborgs backlinje. Att få den att börja förflytta sig och falla ner. Så att det inte bara blir i sidled. Ja, Alexandersson sätter press. Hosam Ajers längst fram. Han kom från Östersund förra sommaren. Här är ju Göteborgs kille från början också. Det är ett bra jobb från Ajers här som gör att hela Göteborg hinner flytta upp och tvinga Hammarby att spela hem till Blasevic. Och så får man upp hela laget på det här viset. Men sen väljer man ju att inte bibehålla pressspelet utan ta hem laget. Fin crossboll som når långt förbi med att Khalili, Tim Söderström fungar upp. Ludvigsson försöker skarva den rätt, den hamnar hos Josef istället. Jesper Tolinsson vårdar bra. Toko där ute till höger, ytterbacken som har 2 matcher kvar. Sen har man inte riktigt kommit överens. Sen kommer lämna IFK Göteborg. Fadjar kliver fram och det är Hammarbys frispark efter den där situationen. Paulinho har ju enorma förväntningar på sig den här säsongen. Brassen efter sina fina säsonger i BK Häcken och skytteliga vinster i stort sett var tredje år känns det som. Faktiskt bara gjort 2 mål mot IFK Göteborg genom alla år. Med tanke på hur många mål han har gjort. Khalili. Abi Khalili ut mot Tim Söderström. Ja, det är de här positionerna på Bojanic som har bollen nu då och spelar Magyar. Sen kommer Ludvigsson ner och möter, men sen ligger Abi Khalili och Bojanic i en höger inner och vänster inner position och sätts i spel hela tiden. Men det kanske är de 2 spelarna också som ska stå för de avgörande passningarna. Abi Khalili har gjort det en gång till Imad Khalili som fick i stort sett ett friläge.
Ja, Dennis Widgren ute på vänsterbacken. Enligt många rapporter har gjort det väldigt bra den här försäsongen och matchen som har varit. Landade och gav lite förra säsongen, hade en del skador också. Ja, rinner ut till en inspark för IFK Göteborg. Tycker det är bra rörelse ändå på Tankovic, Ludvigsson, Paulinho och Imad Khalili. När Abbe Khalili och Bojanic har bollen centralt så försöker de verkligen antingen löpa in bakom Göteborgs backlinje eller möta. Och till slut så kan ju det också ge effekt och resultat. Men då måste också Bojanic och Abbe Khalili stå och våga slå de avgörande passningarna lite på chans diagonalt över Göteborgs backlinje. För nu har det varit ett jättetryck. Men det är, Göteborg bjuder ju lite på det här också genom att backa hem och bara hålla ihop laget. Så det behöver ju inte betyda att Göteborg känner sig oroliga på något sätt att ta det här låga försvarsspelet. Vi har värmen att tänka på också, för det är stekande hett. Flaggan uppe på Imad Khalili. Domaren tar det beslutet, jag har inte hört någonting, men domaren tar beslutet om det blir en vätskepaus här efter halva den första halvleken. Det är väl ingen vågad gissning att det skulle bli så. Alltså. Nej, det är en... Vi kan få det i alla fall. Det är ingen högoddsare på det. Vi tar den i alla fall, oavsett vad domaren Kaspar Sjöberg säger. Söderström. Starkt av Josef som vill ha frispark. Vi tecknar på domaren som har blått frispark också. Gav honom chansen att titta ut till Sanna där. Ja, bra avvaktande av Kaspar Sjöberg och se om Sanna får tag i bollen eller inte. Sen kommer frisparken för Josef. Tobias Sanna som senaste proffsjouren var AGF i Danmark under flera säsonger. Jesper Tolinsson, Tobias Sanna har Värdensson med sig och Sanna blir irriterad. Men det var en bra start för honom tycker jag sen när han kommer tillbaka. Man har ju väntat ändå liksom att ska han komma tillbaka, kanske inte blomma ut men bli liksom solid, stabil, och nu spelar han ju på ett centralt mittfält och det, han blir involverad mycket, mycket mer än att spela på ett yttermittfält, och det passar säkert en så pass teknisk bollskicklig spelare som Sanna, och det kan absolut vara utveckling på honom i den positionen. Tobias Sanna som debuterade i april månad mot Djurgården 2009 i den allsvenska fotbollen. Har också några säsonger i Malmö FF. Proffslivet var ju under en period också i holländska Ajax. Och som får Khalili i ryggen. Kalisir. Fällman släpper hem den där till Richard Marjär. Jag tror också som typ Trocco när han vinner bollen att han väljer det långa alternativet mot det. När man själv spelar ett sånt lågt försvarsspel och får man inte tag i bollen då så blir det mentalt lite jobbigt att känna oj då, den här långa dimpen ner hos Hammarbys mittbackar och vi hinner inte flytta upp laget och så får vi börja om och försvara igen. Och det är mentalt jobbigt. Antingen måste Göteborg lite våga då helt enkelt. Ja. Spela sig upp, spela sig igenom för att få någon rytm i sitt eget anfallsspel. Poyas Bagge är väldigt energisk vid sidan. Vi hör honom tydligt samtidigt som Ludvigsson på ett bra läge och skjuter. Och räddning från Anestis är bra. Han skjuter egentligen rakt på, är ju känslan. Hårt skott. Och Anestis på väg ner och kan rädda den bollen. Han har varit bra i inledningen, Göteborgs målvakten. Ja, en jättebra återerövring snabbt där man vinner tillbaks bollen, och Ludvigsson får ju en jättechans men trycker till på kraft allt han har och det blir mitt på Anestis. Känns som att han kollar i backen och drar till bara.
Ja, han väljer att gå på kraft, men ibland brukar det vara lite så här att man, när man som tränare pratar med forwards, liksom, gå på kraft nu, håller inte på dribblan, på precision hit och dit, utan så att det behöver inte vara något fel egentligen. Det, sen kan man säga att de där lägena är det lätt att säga, där ska det vara mål, men jag har lite annan uppfattning som tränare, för att man har tjatat ibland på forwards, de som går på precision när det blir förlöst och så vidare. Gå på kraft nu i alla fall. Så bryr jag mig inte om du bränner eller inte. Ja, den tränaren en gång. Placera bollen lugnt istället. Så. Gå inte på kraft. Bara det blir mål. Titta upp bara och placera. Du behöver inte skjuta så hårt. Så. På en helt annan nivå dock. Ludvigsson riktigt nära. Bästa chansen i matchen i 15:e matchminuten kom det där läget för Gustav Ludvigsson. En väldigt tydlig matchspelare efter de här första 15 minuterna. Hammarby har ju det totala bollinnehavet, men det är också det att Göteborg bjuder på det här. Man är inte intresserad av att spela ett något högre försvarsspel. Man håller ihop laget 20 meter upp över straffområdeslinjen. Tänker till lite på kontringsalternativen. Sen har Hammarby nu blivit bättre och bättre på återerövringen också. Man har varit snabbare in, man vinner tillbaks bollen när Göteborg inte lyckas spela sig ur. Men matchbilden är klar efter 15 minuter. Bra exempel på det, Mamer Tankovic som vann boll två gånger om. Egentligen första gången vi ser Tankovic med boll här i matchen. Viktor Wernersson. Ja, stoppat av Tim Söderström, det är frispark för IFK. IFKs väg hit i gruppspelet var ju Västerås SK. Man vann första matchen med 2-0 hemma i Göteborg. Sen var man här uppe i Stockholm och mötte Sollentuna. Och vann också med samma siffror 2-0. Och det var Karasvili och Robin Söder som gjorde mål i båda de där matcherna. Sen blev det 1-1 i den avgörande matchen mot Sirius. Även om VSK kom tvåa i gruppen. Hammarby hade ju en strålande, vi kallar det för försäsong och inledning då, i gruppspelet i cupen. Med 5-1 hemma mot Varberg. Och ni vet ju hur bra Varberg har gått nu. Sen Brommapojkarna 2-0 och så GIF Sundsvall hemma 4-0. Så att fortsätta att ösa in mål då, man jämfört med när man drar paralleller till den allsvenska säsongen 2019. ...1983 möttes de här också i en cupfinal på Råsunda. Det blev 1-0 efter förlängning. Hammarby har varit i tre finaler, förlorar alla med 1-0. Och IFK Göteborg har alltså 7 cuptitlar genom alla år. Malmö är bäst med 5-14. Malmö spelar ikväll mot AIK, det ser ni också i våra kanaler. Efter den här matchen. Dock som Kuppen var min mardröm som tränare. 6 finaler, förlorade de 5 första. Lyckades vinna den 6:e. Grävde inte den statistiken, vilken var 6:e? Efter Köpenhamn ja, mot, såklart, såklart. Jag tror det var Ålborg vi mötte då. Bra drag va? Ja, absolut. Ja. Men förlorade de 5 första, katastrof. Ursäkta, jag skrattar. Det kanske du också gör ibland. Nej. Och just det där. Så här en bit efteråt. Bra boll ut för Mohamed Tankovic. Paulinho i straffområdet. Tankovic gör det där riktigt bra. Ingen Hammarby-spelare i bra läge utan undan istället från Gjällov. Gjällov som kom från Jönköping södra. Osama Jers spelar tokigt, det är sällan han gör det. Rakt på Dennis Widgren som följer med fram. Tankovic och Widgren samarbete har varit bra i tidigare säsonger, eller förra då. Tar den på någon, ja det gör det. Hammarby hörna. Ja, Göteborg måste ju få ordning på precisionen i passningsspelet när man väl vinner bollen i så låga positioner. Du kan inte förlora den efter en passning för då blir det jobbigt att hela tiden inrikta sig på försvarsspel. Vi såg en avgörande passning till Tankovic från centralt mittfält. En avgörande passning som slår ut Göteborgs backlinje och det är det som skapar farligheten också. Darijan Bojanic tar hand om hörnan återigen. Fin precision och den där studsar in i mål. Och det är 1-0 för Hammarby efter 18,5 minut. Och det är omöjligt att se egentligen vem som gör det, kan jag tycka. För det är 4 Hammarby-spelare plus målvakt i vägen. Men hemmaledning är det. Är det Tankovic? Han är i alla fall sist. Ja, han det är Mamer Tankovic som hittar rätt. Framför Anesti, så det kan vara så att det är Tankovic. Rörig situation. Tankovic, han gjorde de 2 första allsvenska målen i Hammarby den här säsongen.
och hittar rätt här också med 1-0. När vi nog nästan har nått 20 minuter på Tele2 Arena. Två mål också i gruppspelet från Mohamed Tankovic. Lite typiskt egentligen, man har ett jättestort bollinnehav Hammarby och sen blir det 1-0 på en fast situation istället. Det är inte i det öppna spelet. Men med det trycket man har så tar man ju också fram betydligt fler fasta situationer. Hörnor, frisparkar, ytterzon i skottsektor och skapar ett tryck på det viset. Göteborg som är på turné i området på östkusten har Sirius på söndag i Allsvenskan. Stannar då förstås kvar i Stockholm och Uppsala. Så att lär ju bo i området kring Stockholm antar jag. Men som sagt, det täta spelschemat fortsätter ju såklart på grund av coronapandemin som vi alla hoppas ska bli av med framöver. Men det är väl mycket som tyder på att det kan bli utan publik hela säsongen. Men det får vi se. Vi får ta en dag i taget. Alltså. Ett nytt försök från Bojanic då att slå en avgörande passning mellan ytterback och mittback i Göteborg. Nådde inte fram, men det är på det här viset som Hammarby kommer att skapa fler chanser när man bara väljer att våga gå på de avgörande passningarna. Det kan inte betyda så mycket att det blir bollförluster då och då. Det får man leva med. Här vinner Göteborg bollen. Moussa Majers har Sanna in i straffområdet. Magyar kan inte undan. Ut till Wernersson. Holm. Ja, lite missförstånd och flaggan kommer upp också. Det är offside där ute på Ayers. Emil Holm som försöker lätta fram den där. Dutta fram den. På Jarsbagi. Han vill att Göteborg ska låsa frisparken här nu. Gå upp och plocka upp markering på Hammarby-spelarna. Men det blir någonting mitt emellan. Det är så att de inte riktigt har klart för sig vad de ska göra. Ska vi gå upp och plocka bort Hammarby-spelarna, tvinga dem till ett långt, så blir det någonting mitt emellan istället, så får Hammarby spela upp kort. Frispark för Paulinho när Josef hänger med ganska länge. Abbe Khalili, det är en riktigt bra boll in, men flaggan kommer upp. Känslan var först att den skulle nå mot Imad Khalili där. Det var Gustav Ludvigsson som stod offside. Bra gurra hör vi från läktaren. Det är tydligt det, smeknamnet är klart. För nyförvärvet från Örgryte, Gustav Ludvigsson. Holm. Ska skarva den vidare. Ja, den är inte riktigt perfekt, men det såg ut bra från början där i Imad Khalilis crossboll på andra sidan mot Tankovic. Men jag tycker ändå Hammarby har varit väldigt tydliga i att försöka driva upp tempot med ett snabbt passningsspel. Sätt igång fasta situationer, inkast snabbt, vilket inte är lätt när det är folktomt liksom att driva upp tempo. Ingenting som trycker på och hjälper till, men jag tycker ändå att man har ett skapligt snabbt passningsspel och det här idén att sätta igång de fasta snabbt också. Här försöker man spela igenom också från Magyar till Imad Khalili, men det är så här man måste spela. Det blir offside ibland, det blir en bollförlust ibland, men när man har det här bollinnehavet och det trycket som man har på Göteborg så är det helt rätt. Men som sagt, jag tycker att man verkligen försöker driva upp tempot i passningsspelet. Emil Holm, Josef och Sanna på det centrala mittfältet. Sanna med en del små marginaler i sitt passningsspel. Bra med bollen. Villa Prisback stannar upp lite för tidigt. Ludvigsson är inte offside. Adestis kommer ut och tar den här bollen också. Ja, det är andra gången. Snudd på tredje mot Ludvigsson i matchen som Adestis snor bollen av honom. Sanna vägde lite för lätt i den här situationen.
Men det är lite typiskt en sån här spelare som Ludvigsson också, som är fysiskt stark, jobbar stenhårt, får lite problem med första touchen på bollen, får en lite långt ifrån sig, men är modig och kastar sig liksom in i duellen med Anestis också. Han är orädd verkligen. Det har vi sett. Gustav Ludvigsson är frispark för Göteborg, IFK Göteborg, och Viktor Wernersson. Så mycket att snacka om här. Imad Khalili alldeles för sent in i närkampsspelet. Nästan gett gult, va? Kanske. Nej, jag skulle inte göra det. Det tycker jag är för mycket. Vad testar det? Tar ben före boll, men gult, nej. Det är bra att domaren inte visar korten här vilt. Vi är tacksamma över. Giannis Anestis, långa bollen upp mot Holm att skarva. Klart han ska ha frispark när Widgren klättrar på honom. Alltså, vi tittar högt efter den där bollen. Söderström. Svagt ingripande, får inte undan den riktigt. Istället är det Jallow och Tobias Sana. Bra passning av Sana till Noah Alexandersson som är i bra läge. Och fin räddning av Davor Blasevic. Fint Göteborgsspel här. Och det fortsätter. Tobias Sana igen. Ja, du berömde honom för en stund sedan. Han gör det där riktigt bra, men nu är det Söderström som bryter. Små marginaler i passningsspelet. Hammarby har svårt att få undan bollen. Nu är pressen högre upp och bättre. Poja Spagge pekar och pekar. Yellow. Gör det där skickligt. Lyftet över Söderström kommer förbi Paulinho som tar hem jobbet bra. Och den där studsar fel för IFK Göteborg. Den curlar liksom tillbaka. Så blir en inspark för Hammarby. Men bra period här. Ja, fantastisk passning från Tobias Sana här. Och friläge och... Det är inte 100% i målchans när man inte är rakt framför mål, men Blasevic gör en jättefin räddning också. Men det är absolut Göteborgs bästa tillfälle, bästa anfall när det gäller sista tredjedelen i anfallsspelet. Davor Blasevic är en sån här målvakt som kan göra de där misstagen ibland, men han kan göra de här otroliga räddningarna också. Hammarby har lett vissa matcher med 3-4-0, så har han gjort en 3-4 kalasräddningar och hållit kvar dem i matchen. Det låter jättekonstigt. Jag tycker han hade en period när han stod ett antal matcher där han var riktigt bra. På hösten där, innan Vilan kom tillbaka. Förra säsongen, Johan Vilan, som fick lämna den där passningen strålande, men då kommer flaggan upp, det är offside vinkat. Men vi börjar se det här mer och mer från Hammarby nu, och det kan också vara som så att Göteborg börjar få lite för långa avstånd mellan spelarna i sidled. Att det går att spela in de djupa bollarna. Betydligt fler har det varit de sista 7, 8, 9 minuterna där man verkligen börjar komma fram. Det har blivit offside några gånger, men det är tätt på. Och det är helt rätt från Abbe Khalili och Bojanic att gå på de här djupa. I vattenpaus, ja, då tittar vi på chansen. Det är en passning som skär igenom nu. Alexandersson får använda vänsterfoten. Blasevic kommer ut bra och täcker. Står upp länge. Det blir en lite svår vinkel för Alexandersson också. Tips, sätt den högt. 9 av 10 målvakter sätter sig ner i det läget. Ungefär så. Ja, det är viktigt som målvakter att verkligen ha tålamod och inte gå ner på ändan allt för tidigt. Ja, vattenpausen och vätskepausen är här. Den behövs verkligen. Vi har ju fler matcher ikväll också, som ni vet. När det gäller kvartsfinalen i Svenska Cupen så är det Malmö FF mot AIK som sändningen börjar 20.05. Och sen är det då matchstart 20.15. Och Mjällby mot Falkenberg nere på Strandvallen. Det kommer Mjällby eller Falkenberg skulle få chansen att nå ut i Europa. Det kan ju hända. Det är ju men efter nästan 30 minuter spelade nu så kan vi säga att det är en liten förändrad matchbild. Hammarby börjar bli mer framgångsrika i de avgörande passningen. Att spela sig igenom Göteborgs backlinje. Göteborg har fått till ett bra anfall och någon halvkontring. Men skillnaden är ju att Hammarby börjar hitta mer avgörande passningar in genom Göteborgs backlinje. Annars är ju bollinnehavet i stort sett likadant, att det är Hammarby som styr och kontrollerar både motståndare och matchbild.
har vi inte fått se så mycket av de där tre i offensiven i Göteborg som vi pratade lite innan. Nej, med, det var Sanas frispelning till Noah Alexandersson. Annars vad det gäller Jallo Holm har ju mest få inrikta sig på försvarsspel. Och det har ju varit säkert hela matchplanen för Göteborg att ta det här låga försvarsspelet och söka kontringsspelet. Så man håller ju laget tajt och tätt, men det behövs inte mer än att någon två, tre spelare inte deltar i överflyttningarna tillräckligt mycket. Då de här hålen uppstår för Hammarby att spela igenom Göteborgs backlinje. Alexandersson kommer inte fram med bollen den gången. Rika Madjar med en bra boll mot Mamre Tankovic som har tid på sig att ta hand om bollen. Känns det som härifrån i alla fall. Ja, den stack iväg för honom. Vinkas för Göteborg. Vidgren, Tankovic och Bojanic. Ja, den där når till Gustav Ludvigsson och det är offside igen på Paulinho den här gången. Mm. Man kan ju plussa, kan ju absolut plussa Göteborgs backlinje vad det gäller just hur väl man tajmar och ställer Hammarby-spelarna offside. Och det gäller ju då framförallt mittbackarna som har gjort Kallisir och Tolinsson som har gjort det jättebra det samarbetet. Precis har man tajmat, värderat när man ska ställa motståndarna. Abbe Khalili missar passningen till Paulinho. Yellow. Josef med en, ja det är en läcker chip fram mot Sanna som faller och blir av med bollen igen. Det är tre spelare som faller, ingen frispark. Tankovic i favoritposition får vända tillbaka och ta en sväng till och klacka fram det där försök i alla fall till Paulinho. Där kommer frisparken i nästa läge. Ingen frispark hörde vi första från spelarna. Sen kommer Göteborgs frispark. Paulinho och Hasse. Vad ska vi ha för krav på honom? Nu är tidigt i säsongen, men han är uppåsatt såklart. Ja, men alltså ser man till sista säsongen när han var väck så känner jag att det var otroligt lite speltid. Så att det faktiskt skulle jag kunna ändå bjuda på att ge Paulinho ett antal matcher för att få möjligheten att komma i form. Här kommer Holm med bra steg också. Det är räddning av Blasevic i IFK Göteborgs hörna. Ja, det är ett kraftpaket. Han kommer med tyngd och tryck, Emil Holm. Och bra skott också. Han gör det väldigt bra. Liksom, han seglar ju förbi Magyar är det väl. Och får komma in i ett vettigt läge. Bra möjlighet. Blasevic gör det bra igen. Ja, två bra räddningar av Davor Blasevic. Först då här, nummer 21, nu Alexandersson tidigare och så nu Emil Holm. Hörnan mot just Holm som cykelsparksförsök. Ja, tänk om han hade lyckats där. Det hade blivit någonting alldeles extra. Bra hos samma gäst som du nämnde tidigare, jobbar bra. Och klackade fram till Holm, eller lirkade fram bollen tidigare också när Holm fick chansen. Passerat halvtimmen med tre minuter, snart fyra. 1-0 för Hammarby-matchen i Muamur Tankovic i en ja, lite stökig situation när han och sist på den där bollen via Nestis och in. Dennis Vidgren in mot Paulinho där Imad Khalili och skjuter. Han missar. Ja, det är en, han missar. Där kan vi prata om 100% i målchans. Vidgren spelar in bollen, släpps igenom från Paulinho och
Det är klart, i och med att Khalil är lite för snabb, han är inte medveten om hur mycket tid han har egentligen att ha det avslutet på mål. Det är en 100% i målchans. Ja, ni såg också reaktionen från Imad Khalili. Borde gjort det där bättre förstås. Tänk att han debuterade faktiskt på Gamla Ullevi mot IFK Göteborg 2005. Han har varit med så pass länge, Imad Khalili. Han fick spela 2 minuter, ett inhopp. Och jag mötte han utanför nämligen också, påminde om det. Ja, Niklas Alexander som var med i Göteborg också, det kommer han ihåg. Men det blev bara 2 minuter. Det var starten på en lång karriär som fortsätter för 33-åringen. Tarjan Bojanic såg mycket av i början på matchen. Den där bollen är riktigt fin över Imad Khalili. Han var lite för hög, visade sig. Ja, IFK Göteborg med här till höger i bild. Amos reservmålvakten här, men till höger sitter Alexander Farnerud. Intressant nyförvärv, Farnerud 35 år som har varit i en del klubbar och har en fin karriär bakom sig, men har ju också de där korsbandsskadorna och varit borta. Har gjort 4 mål faktiskt mot Hammarby genom åren. Så att det är väl kanske en joker att kasta in på alla sätt om inte annat. Läcker spelartyp. Ja, visst är det? Ja, jag har alltid gillat Alexander Farnerud. Den fotbollskompetensen som han visar upp, men det är ju skadehistoriken som har kostat en ännu mycket bättre karriär. Och en superkonkurrens i landslaget under den perioden när alla, eller många tyckte att han skulle få vara med lite mer. Här är det Hammarby som försöker. Men som sagt, otur med mycket skade på Alexander Farnerud. Och brorsan då i chefsposition också i IFK Göteborg. Jag undrar om inte han avgjorde när jag var assisterande för Mexikos landslag och vi mötte Sverige i... Vad kan det ha varit? Los Angeles? Jag undrar om inte det var. Det är osäker. Jag undrar om inte Alexander Farnerud gjorde det avgörande 1-0-målet. Ja, kollar vi upp. Det blev 1-0. Det får du kolla upp. Det kollar vi upp. Det är inte omöjligt. Widgren missar passningen rakt på Josef. Emil Holm. Toko. Sanna är fri i mitten. Ja, det där gick ju bra den här gången. Ludvigsson är överspelad. Doko har Alexandersson innanför sig. Får nöja sig med ett inkast. Med mindre 10 minuter kvar av den första halvveken när det går lite för snabbt. Emil Holm var inte riktigt beredd på det här kastet i känslan. Ja, vad har vi? Vi har Holm och Alexanderssons fina lägen. Och så är det mycket Hammarby också. Med en del flaggor som vi har sett från assisterande också. Det har varit en 4-5 lägen med flaggan som har kommit upp. Och Imad Khalili senast med den farliga chansen som han sköt utanför i öppet läge. Och Ludvigsson har varit framme några gånger också. Svårpassning från Magyar. Ludvigsson försöker göra ett, vi kallar det litet spin round där han löper runt mittbacken ner mot kortlinjen. Men det är en svår passning. Det är svårt att ta emot bollen också om den hade nått fram. Ja, Hasse, vi har kollat upp med god hjälp av Herman i bussen. Alexander Farnerud, ja. Gjorde det där enda målet i matchen. Han gjorde det. Stämmer. Du ser, vilken minne. Måste vara så här 2008. Maj 2009. 2009 till och med. Maj 2009. Januari 2009. Januari 2009. Såklart att det var i en vinterturné där. Här kommer Viktor Wernersson. Det är bra spelat. Alexandersson med jättebra läge med mycket fot under boll. 2 skottlägen från Alexandersson. En bra möjlighet att få till ett starkt avslut också. Fällman går ner och täcker på ett bra sätt. Holm hade väldigt gärna vilja ha en sidledspassning från Alexandersson där. Men jag tycker nog i det läget så rakt framför mål så absolut ta avslut. Come on.
Lite mer tendenser från Göteborg att få lite längre bollinnehav, bättre anfallskombinationer, kommer fram till lite fler lägen och avslut. Börjar växa in i matchen de här sista minuterna. Det är bra spelat av Ludvigsson, men det är ingen Hammarby-spelare där. Det är ingen spelare där, utan bollen rinner iväg. Ja, Widgren fångar upp det. Bra gjort av Dennis Widgren. Som inte kommer runt Emil Holm där ute. Bra spelat fram till Rosa Majers. Man har mycket yta att gå på. Här är skickliga de här lägena. Väntar och väntar. Alexander Jello. Oj, ett bra skott. Och dra till också. Strax utanför den här gången. Frisparkar är han bra på. Han provar även den här gången. Ja, Göteborg kommer ju fram här med Jallo i ett hyfsat skottläge. Inga större problem för Blasevic att bedöma den. Men Göteborg börjar växa in i matchen. Framförallt vågar man spela sig upp när man vinner bollen i egen backlinje. Men du är också på säkert att det är lite trötthet. Det är säkert hos Hammarby, för man klarar inte av, som man gjorde inledningsvis de första 30 minuterna. Att återerövringen var otroligt distinkt, men det klarar man inte av hur länge som helst, gör ingen lag. Ja, Stefan Billborn är uppe, vi hör honom också. Första gången i halvleken känns det som. Förmåga att sitta ner ganska mycket där, Billborn. Många tränare är uppe ganska mycket. Poyarsbagge har stått där hela tiden. På sin linje där vid den tekniska zon. Bojanic och Blasevic. Josef sätter press. Gör han rätt i också. Khalili det alltså. Habbe till Imad. David Fällman. Hammarby saknar ju Mats Fenger och Simon Sandberg när det gäller backpositionen. Junior är heller inte med. Katja Niklic inte heller med i den här truppen. Aron Johansson heller inte med, islänningen, amerikanen. Det är de som saknas i hemmalaget den här kvällen. Och Kristoffer Dagrassa och Rasmus Wikström. Och Jakob Johansson heller inte med. Vi väntar på Johanssons comeback i IFK Göteborg. August Erlingmark är avstängd sista matchen efter trampet i ryggen där på Elfsborg-spelare i premiären. Och är med mot Sirius på söndag. Det är en spelare som också kan flyttas ner som mittback om det krävs. Man har använt 6 mittbackar under säsongsupptakten i IFK Göteborg. Josef blir av med bollen. Han får ju bevakning. Ganska tufft tycker jag. Blir liggande så också när bollen rinner fram till Mohamed Tankovic i bra läge. Imad Khalili finns nätt inåt bakåt också. Och vill ju ha den där bollen men får den inte. Och det blir hörna för Hammarby. Ett bra anfall. Än en gång en avgörande passning som slår ut Göteborgs backlinje. Tankovic söker ju Imad Khalili här också. Men täckande Torlinsson gör det jättebra. Står upp, väntar på sidledspassningen från Tankovic. Ja, Josef ville ha frispark. En ryktras man, precis som Karashvili, som inte är tillgänglig ikväll. Däremot på söndag. Det är de två det ryktas mest om i det här gänget att säljas vidare. Kaspar Sjöberg tittar på klockan. Här är situationen. Fastnar lite i sig själv men tar sig åt baksida lår. Det är klart det kan ju hända någonting när han fastnar på det viset. Hörnan från Darijan Bojanic blir kort den här gången. Dennis Widgren, Bojanic mot bortre. Det är riktigt bra men det är vinkat den här gången också. Det är Madjar som nickar. Ja, det har varit stor Hammarby-dominans när vi närmar oss slutet på de här första 45 bollinnehavet. Framförallt de första 30 minuterna. Det blev bättre och bättre med avgörande passningar genom Göteborgs backlinje. Bojanic, Abbe Khalili, stort bollinnehav. Men Göteborg då växt in lite grann och skapat i alla fall en jättebra chans, 2 halvchanser. Börjar spela sig ur bättre liksom, inte samma
stress beror lite också på säkert att lite trötthet kommer hos Hammarby-spelarna och Göteborgs backlinje får lite mer tid att spela sig ur svåra situationer. I och med att man har ett sånt lågt försvarsspel. Det är lite plats och det krävs precision hela tiden. Ja, snart kommer skylten upp från fjärde domaren. Det står en trea på den. Det är vi har kvar. 3 minuter av den första halvleken. Hammarby leder 1-0. Mohamed Tankovic hittade rätt efter 18 minuters spel. Hade ingen offside, men bollen är över linjen. Den smiter över. Retfullt den här gången. Frispark igen, frip på Göteborg. Lite irriterat därefter. David Fällman med binden jobbar hem med långa kliv. Situationen igen, ja, han river en kull hos Amagers rätt rejält. Josef är i spel igen. Ja, med minuten kvar så lyfter man ju upp Kallisir och Tolinsson också på den här fasta situationen. Frispark ytterzon. Vaket att göra det med så lite speltid kvar. Försöka ta vara på den här frisparken. Ja, Pojas Bagge. Smart tränare som passar på här. Men det är Gustav Ludvigsson som var bollen där många spelare faller in i straffområdet. Tunnel på Ludvigsson. Söderström, Khalili och Imad Khalili. Bra press av Wernersson och Jallow, men det är frispark för hemmalaget med minuten kvar på de där 3 extra minuterna. Bojanic. Ja, Hammarby har chansen att avsluta med en möjlighet, för det är de som har bollen. Tänk vad härligt det hade varit, Tasso. Välkomna inför 22 000 åskådare. Ett soligt Tele2 klassiker möter Hammarby IFK Göteborg. Ja, det är viss skillnad. Ja, det kommer. Den där passningen blir slarvigt slagen. Aj, vad händer där borta? Är det Tankovic? Trampar han snett där? Ja, verkar okej. Okay. Tröttheten var inne på kanske mer än smärta. Och där är den första halvleken över. Kaspar Sjöberg har fått peka på mittcirkeln en gång då när det gäller målet i matchen som mannen här till höger, Mohamed Tankovic, gjorde. Ja, något du vill fylla på kring kvaliteten och matchbild i den första? Nej, men jag tycker Hammarby verkligen har försökt, lite som Stefan Billborn var inne på inledningsvis, att vi måste liksom få ett rappt passningsspel, få igång de fasta situationerna, försöka sätta till ett tempo, vilket är svårt utan publik. Man försöker hela tiden, så att jag tycker Hammarby har gjort det bra, om man gör det tillägget, förutom vad det gäller deras bollinnehav och hur man har styrt och kontrollerat både match och Göteborg. Hammarbys mål alltså tidigt efter 18. Ja, det är ganska relativt tidigt ändå i matchen. Mohamed Tankovic som alltså sätter dit den där bollen. Det var lite svårt att se. Men vi kom väl ändå fram till att det var Tankovic som satte dit. Han har gjort 2 mål i kuppen tidigare. Det var ett tag sedan. Det var februari-mars, men nu är vi igång igen. Ja, Mohamed, vad säger du om... Ska vi börja målet där? Vi fick ta på oss glasögonen här ordentligt. Ja, alltså... Du kan inte se det där, men berätta gärna. Det var hörna. Och sen så känner jag att någonting rörde mig sig. Om det var bollen eller något ben eller någon annan, så vet jag inte. Men bollen gick in i mål, det var det viktigaste. Ja, du dickar väl in den eller axlar in den där på något sätt? Ja, på något sätt gick den in i alla fall. Ja, mål igen den här säsongen. Vad säger du om kvaliteten på ert spel i första halvlek? Mycket bollinnehav har vi konstaterat. Ja, mycket bollinnehav, men det är också att Göteborg låter oss ha mycket boll också.
Men samtidigt så tycker jag att vi måste trycka till bollen ännu mer. Snabbare tempo, får de flytta på sig ännu mer än vad de gör. Så kommer ytor öppna upp sig ännu mer. Vi har kommit till ett par fina lägen som vi måste ta vara på. Är det lite väntat matchbild för dig att det har sett, skulle se ut så här? Nej, inte direkt faktiskt. Jag trodde inte att de skulle ligga så här lågt. Men nu gör de det, så det är bara att gilla läget och göra det bästa situationen. Fick du smälla på slutet eller med trötthet eller? Nej, han trampade mig, men det var inte med flit. Men ja, han fick en riktig stämning. Det är inte värsta grej. Skönt, tack Mohamed. Ja, tack. Tankovic alltså som hittade rätt, fick in det där 1-0-målet. Men det är skönt att han inte har känning heller där. Det var ju fara. Och det var inte med meningen heller. Konstaterade målskytten i matchen. Göteborg stack fram vid några tillfällen. Hade några möjligheter, det kan vi konstatera. De var inte många, men de hade. Och det är det unga gardet då med Noah Alexandersson. Noah, hur ser du på er första halvlek här mot Hammarby borta? Vi hamnar ju rätt lågt stundtal, så får jobba ganska hårt i försvarsspelet. Men det var ju en del av matchplanen och vi hade sagt att vi ska ligga lågt. Men jag tycker vi kan, de gångerna vi får lägen, hålla i bollen mer, vila med bollen, men samtidigt ställa om när vi har läge, för det finns ytor att jobba på. Så jobbar vi på det så kommer det dyka upp möjligheter, det är jag säker på. En del av matchplanen säger du, så att det var inte riktigt 100% alltså? Jo, alltså vi hade ju gått ut och sagt att vi ska ha en lite lägre press. Det är varmt ute och det är tätt spelschema, så det kände att det var det bästa för dagen. Ni ligger under med 1-0. Du har haft dina möjligheter. Du har haft två bra skott. Framförallt det första var ju... Berätta igenom situationen där. Ja, jag när ser du kommer ner med vänsterskottet. Ja, exakt. Jag ser att Sanna har tid med bollen. Och vi känner varandra bra. Och han vet att jag gillar att löpa i den ytan. Så jag visste att jag skulle få den. Jag löpte där. Och sen, jag tror det är Tocco som kommer fri på andra sidan. Så jag kanske kan passa. Men jag ser luckan mellan benen. Så försöker jag bara smälla dit. Och det andra skottet när du skjuter högt över arenataket här. Det är ju ett jätteläge för dig. Positionsmässigt i alla fall. Ja, nej, det var inte det bästa skottet. Men ja, får vi säga tredje gången gilt i andra halvlek då. Innan jag släpper ner dig, det tar 1 minut och 30 sekunder till omklädningsrummet nämligen. Vad vill du se av er i den andra halvleken spelmässigt här för att vända på detta? Att vi ska kunna hålla upp bollen högre upp på deras planhalva och få hitta de ytorna vi vill åt och ja, fortsätta löpa kontringslägen och bara gnugga på. Tack så länge Noah. Tack så mycket. Alexandersson, Niklas Grabde där, vad säger du om det de säger här? Nej, men han pratade lite om matchplanen. Det var ett lågt försvarsspel och sen hade man ju problem om man väl vinner bollen i det här låga försvarsspelet. Att kunna spela sig ur, mycket beroende på att Hammarby var bra i återerövringen, men då tvingades Göteborg till lite längre bollar mot Hossam Aiesh, och det är inte den targettypen som man vill hitta mot Fällman och Magyar. Men efterhand inte Hammarby heller orkar hålla upp riktigt pressspelet, så lyckas man spela sig ur på ett vettigt sätt och kommer fram till ett par tre halvchanser. Strax är vi tillbaka. Hammarby leder 1-0. Då kommer också bilder från ytterligare en match som spelas på Hisingen i Göteborg. Sändningen presenteras av Oddset, betting online och i butik. Och Lendo, jämför privat och företagslån. Nej. Snälla, säg att han inte hittar mig. Ja, de letar efter mig, ventilen. För jag är faktiskt den hårdaste delen på bollen, vilket gör att om man träffar mig blir skottet hårdare. PGA-touren är tillbaka hela sommaren. First on the tee, Tiger Woods. Oh boy, here we go again. Oh my goodness. Sen PGA-touren. Yeah, he's got it. Oh yeah. That's how you do it. Bara på Simor. Sometimes you don't know what life's gonna end. It's about finding a way through it together. No guts, no glory. What you do now that matters. I don't owe you anything. I am with heaven. Det här är sommaren på Sinne. Why do you think space flight's important? It allows us to see things that maybe we should have seen a long time ago, but just haven't been able to until now.
That's one small step for man, one giant leap for mankind. First Man visas nu på C-more. 3.5 weeks, the Met will be hosting its annual ball, and we are going to rob it. Sometimes just knowing the job will work is satisfaction enough. You don't actually got to do it. I'm not going to end up back in prison. 3, 2, 1. This is the most sophisticated museum security in the world. She's in. What is it? Is it genetic? Are the whole family like this? Literally. Ocean's 8 visas nu på C-more. I was 16 years old in 1917. I gave every part of my youth to do a job. This was war, and we got to kill the German. There was a job to be done, and you just got on and did it. I can only say one thing, I wouldn't have missed it. It was terrible at times, but I wouldn't have missed it. They shall not grow old. This is no pussy more. Ja, det är varmt, även om vi står i skuggan just nu då. Nästintill i alla fall. På Tele2 Arena, Hammarby har gjort 1-0 efter 45 minuters spel och leder alltså hemma mot IFK Göteborg. Det är kvartsfinal det handlar om i Svenska Cupen. Äntligen kommer cupen igång här på något sätt, och det är ju jag är inte riktigt säkra på här för en månad sedan. Men vi tittar på höjdpunkterna från halvleken. Jag sätter ut så här. Mycket, mycket Hammarby framförallt. Första kvarten hade knappt Göteborg bollen. Nej, till och med första halvtimmen. Skott från Tankovic. Svårt läge, men väljer ju ändå och tar det, inga större problem för Anestis. Men det var Hammarby som styrde och ställde. Men lite som Noah Alexandersson var inne på. Det här är en del av matchplanen för Göteborg. Men när de här passningarna fram till Imad Khalili börjar gå igenom från Abbe Khalili, så skapade Hammarby bra möjligheter. Det är ingen tvekan om det. Han har haft bra möjligheter, Imad Khalili. Ja, återerövringen. Ludvig som får bollen väljer. Och, ja, det är väl inget fel kanske. Nu går skottet mitt på. Han väljer att gå på kraft. Men Hammarby började mer och mer att komma in bakom Göteborgs backlinje. Ska det inte vara mål där, Hass? Alltså, det är enkelt att säga. Jag köper att han väljer att gå på kraft. Här kommer målet. Och det är Mohamed Tankovic som jublar och Hammarby jublar. Men vi har tittat lite närmare på här. Och att den tar på Holm och in. Och då kan det vara självmål då, va? Vi är inte riktigt hållna. Ja, det är en jättestökig situation. Ja, vi har kikat och fortsätter kika på det där. Den där håller berömt. Passningen från Sanna Alexander som skjuter Blasovic redan. Ja, precisionspassning rakt genom Hammarbys backlinje. Kommer då lite snäv vinkel. Blasovic står upp, gör det bra. 3-2 för en stund. Emil Holm gör det här också fint. Kraftfull och stegar förbi Magyar och Blasovic där. Ja, här tycker jag han visar, det är power i det här. Jag tycker han bara seglar förbi Magyar och får, det är inte den bästa vinkeln, men han får iväg ett bra skott som Blasovic klarar lätt i och för sig. Och där är den möjligheten alltså från Imad Khalili. Det är Vidgren som spelar fram. Det här, och vi det här har är alltså ju en jättechans egentligen då för Khalili, där Wernersson inte riktigt hinner in och täcka upp Khalili som kunde ta lite mer tid på sig. Där borde det också varit mål. Vi är strax tillbaka här från Tele2. Det här är bilder från mötet på Hisingen. Josef är det som får möjligheten för BK Häcken mot Elfsborg. Bilder kommer om en stund därifrån. Serie A är tillbaka. Ja, ni märker själva, det är ingen vanlig match. Med våra svenska landslagsstjärnor. Vilken mål! Det är Kulusevski! Med några av de skarpaste hjärnorna. Ronaldo! Och stjärnorna i världen. Följ Serie A på C-more. And when would you say that things got out of control? But we can't dance forever. We gotta start thinking like these Wall Street guys. Let's go. They stole from everybody. And not one of these douchebags went to jail. I don't want to hurt anybody. Me either. What if somebody calls the cops? And says what? I spent $5,000 at a strip club, send help? I'm in. Hustlers. Premiär 3 juli på C-more. Why do you think space flight's important? It allows us to see things that maybe we should have seen a long time ago, but just haven't been able to until now. That's one small step for man, one
giant leap for mankind. First Man visas nu på C-more. 3.5 weeks, the Met will be hosting its annual ball, and we are going to rob it. Sometimes just knowing the job will work is satisfaction enough. You don't actually got to do it. I'm not going to end up back in prison. 3, 2, 1. This is the most sophisticated museum security in the world. She's in. What is it? Is it genetic? Are the whole family like this? Literally. Ocean's 8 visas nu på C-more. I was 16 years old in 1917. I gave every part of my youth to do a job. This was war, and then we got to kill the German. There was a job to be done, and you just got on and did it. I can only say one thing, I wouldn't have missed it. It was terrible at times, but I wouldn't have missed it. They shall not grow old. This is new for C-more. Nej, snälla, säg att han inte hittar mig. Ja, de letar efter mig, ventilen. För jag är faktiskt den hårdaste delen på bollen, vilket gör att om man träffar mig blir skottet hårdare. Sändningen presenteras av Lendo, jämför privat och företagslån. Och Oddset, betting online och i butik. Ja, andra halvlek börjar närma sig. Hammarby leder med 1-0 mot IFK Göteborg. Och vi har försökt att hitta rätt om det är Emil Holms fot eller om det är Tankovic som gör målet. Men i alla fall 1-0 för Hammarby. Det kommer efter 18 minuter. Vad vill du se av IFK Göteborg i den andra halvleken? För det vart Hammarby mest och Hammarby bäst. Ja, men det man kan säga tycker jag efter Göteborg har valt det låga försvarsspelet, ingen tvekan om det. Sen hoppas man ju säkert när man väl vinner bollen, om det är på mittfält eller i sin egen backlinje, att man klarar av att spela sig ur när man inte får till kontringarna. Men framförallt att man får till, som det var sista 10 minuterna tycker jag. För då blev det lite öppnare, man vågade spela sig ur, man hade bättre precision och fick lite längre anfall i alla fall. Det är 0-0 på Hisingen i Göteborg, där matchen går parallellt. Josef, här får det bli möjlighet för BK Häcken hemma mot Rödkläda Elfsborg. Där ja, och där ska det, där ska det vara mål, Hasse. Ja. Där ska det vara mål, även om. Jag håller med. En herre som var riktigt bra under hösten förra säsongen, det var Jesper Karlsson. Titta här då. Jag ska knipa och se om det ska vara mål eller inte. Så. Ska också vara mål. Ja, han får ingen riktigt bra träff på den där bollen. Mera hemmalaget här, en knuff i ryggen, skott kommer. Och heller ingen straffdöm. Jag tycker skymta Glenn Nyberg där också som huvuddomare också i den där matchen. Men det fanns några möjligheter där också. Det är 0-0 i Göteborg och det är 1-0 Hammarby här. Kan Hammarby fortsätta bjuda på det spelet man gjorde första även i den andra? Eller förändrar Hammarby sitt spel på något sätt? Nej, jag tror inte Hammarby förändrar. Jag tror säkert Billborn fortsätter att trumma på att när vi har bollen på det centrala mittfältet, ett lågt spelande Göteborg, om nu Göteborg fortsätter så, att vi vågar ännu mer slå de avgörande passningarna för att slå ut Göteborgs backlinje, men att få avsluta alla sina egna anfall så man inte utsätter sig för kontringar heller. Jeppe Andersen och Darijan Bojanic, där sker ett byte och det känns ju lite grann som att det är en kommande match om bara några dagar för Hammarby också. Bojanic har spelat mycket också under de första 3 allsvenska matcherna. Kan det vara så att man vilar Bojanic? Övertygad om att det var uppgjort i förväg. 45 minuter på dig Bojanic och spelar Jeppe Andersen de sista 45. Ja, en hyfsad dansk som gjorde en riktigt bra säsong förra säsongen då för Hammarby, Jeppe Andersen. Ja, Kaspar Sjöberg som dömer den här matchen blåser igång i andra halvleken i detta nu. Ja, sina mörkblåa tröjor IFK Göteborg mot grönt och vitt för Hammarby. Hammarby som spelade finalen i Svenska Cupen för 10 år sedan. Det var 2010 på gamla Söderstadion det mot Helsingborg. Helsingborg var klart det bättre laget, men det var en häftig match
för då Hammarby som inte hade varit i final på länge. Helsingborg var ju där året innan. Och för IFK Göteborg var det inte heller speciellt länge sedan man spelade final. Det var 2015 man besegrade Örebro med 2-1 och sen besegrade man Göteborg också som ni kanske minns i Stockholm 2 år tidigare. Starkt IFK Göteborg cupsammanhang. Calisiro. Unge Jesper Tolinsson. Det är alltså 2x15 som gäller förlängning om det är lika vid full tid. Inga mål i förlängningen, då vet jag också att det följer straffar. Noah Alexandersson. Bra med bollen. Josef och Tobias Sana. Sana vill ha bollen lite annorlunda. Såg vi på kroppsspråket. Emil Holm, bra spelat. Snett inåt bakåt, det är bra läge. Det är bra inspel och Madjar på rundan bollen. Nytt inlägg hos Amayesh och där kommer skottet. Det blir fel träff, tokigt. Bollen fortfarande i spel. Titta. Han kollar rätt för Vidgren. Paulinho in i Jocke Björklund nästan. Björklund som har närmare 40 matcher för IFK Göteborg på storhetstiden. Inne på sin tredje säsong som assisterande tränare till Stefan Bilbo. Hos Amayesh. Inkastet till Hammarbys. Som alltså gjort ett byte, Jeppe Andersen in. Även han med tröja nummer 8 då på centralt mittfält med Abbi Khalili. Nej, det är ingen skillnad heller i positionerna utan Jeppe Andersen spelar centralt med Abbi Khalili. Däremot börjar Ludvigsson och Paulinho byta position lite där Paulinho börjar gå upp som högste forward och Ludvigsson faller ner mellan Tankovic och Imad Khalili. Biasana, en arm kommer dit från Abbi Khalili. Domaren låter spelet gå vidare. Khalili ut mot Paulinho. Ludvigsson finns med. Tankovic har löpningen. Oj, han går på kraft och så tar den väl på handen då på Paulinho. Bra passning, riktigt bra passning. Här då, jätteläge för IFK Göteborg. Bollen tar i ribban. Det är Wernersson va? Ja, det är det. Han gör ju sällan mål, Viktor Wernersson. Men... Ja, det rappar i start här. Sana spelar fram Wernersson. Och som jag tipsade Alexandersson om, sätt den högt i de svåra lägena och tar i ribban. Han hörde det där. Viktor Wernersson som är fostrad i Malmö FF. Det blev ju inga allsvenska matcher där. Har inte gjort mål sedan omgång 1 2018, Viktor Wernersson. Ludvigsson når inte fram, det är Alhassan Josef som är före. En rappar inledning av Göteborg är livligare om vi jämför med de starten i den första halvleken. Så lite aggressivare försvarsspel, lite högre försvarsspel, bättre rörlighet, bättre precision, livligare överhuvudtaget. Två lag som dansar, två som dansar snarare. Det är lite bättre då.
David Fällman ut mot Richard Magyar. Jeppe Andersen är längst bak för att slå de där crossbollarna eventuellt. Det är Magyar igen och Tim Söderström. Söderström som egentligen då är offensiv anfallare har ju blivit vikarierande ytterback när Sandberg inte, Simon Sandberg inte finns med i Hammarbys trupp. Hellman ut mot Magyar igen. Khalili, Abbe Khalili. Mario Paulinho, han är där inne i straffområdet centralt med Tankovic och Gustav Ludvigsson. Fällman. Här kommer Emil Holm med bra fart. Titta här då. Hossam Ayers finns med i mitten. Holm tar ett steg ytterligare. Och det är straffspark för IFK Göteborg. När Hammarby kommer på efterkäken. Bollen kommer aldrig in. Men det gick ju bra ändå. Jag trodde han skulle slå in den. Det är rött kort på Jeppe Anders. Jaha. Går det ovårdat spel alltså. Straff. Ja. Jeppe Andersson greppar tag i armen. Rött kort. Nej. Under inga omständigheter. Gult. Den kan omöjligt bli rött i det läget. Dels är... Bedömer som en målchansutvisning. Ja, Holm är ju på väg rakt ner mot kortlinjen. Det är ju inte så att han skär in snett in mot mål utan stöter ju bollen ner mot kortlinjen också. Så att jag kan inte få med mig att det skulle kunna vara ett rött kort. Knappa 7 minuters speltid för Jeppe Andersen som kom in i pausen. Jag bytte med Darijan Bojanic. Och samma gäst vid bollen. Straffspark för IFK Göteborg. I början på den andra halvleken. Läge för 1-1 här. Där var Blasevic i målet. Står han riktigt i mitten där? Ja. Kanske tagit något steg till vänster från sin position. Ayers. Han tar den Blasevic. Returen då Ayers. Fick han i mål. Han lämnar solo där. Hammarbyspelaren står och sover lite grann. Blasevic gör en sån oerhört skicklig räddning på den straffen. Så är det 1-1 i matchen. Hossam Ayers. Ja, Blasevic läser ju jättebra. Sen är det i och för sig svårt att någon Hammarby-spelare ska hinna upp på den, Ayers är steget på den, där. Han är på den returen. Jättebra räddning. Flyt för Ayers som får returen ja, i stort sett rakt mot sig. Och nickar den i mål och det är 1-1 i matchen. Med en man mer nu resten också om det nu inte händer ytterligare någon utvisning. Vi får se om det kan bli en total förändring i matchbild. Men det är en väldigt, väldigt hård utvisning på Jeppe Andersen. Det är... Holm slår bollen ner mot kortlinjen. Det är en duell. Jeppe Andersen lite på efterkälken. Tar tag i axeln. Holm går omkull. Gult kort och straff. Ja, men jag kan omöjligt se ett rött kort där. Det blir intressant att se om Göteborg och Poyas Bagi väljer att ändra matchbild för att normalt så går det ju upp och sätter tryck på ett lag som är en spelare mindre. Och det är ett 1-1 läge så det finns egentligen ingen anledning att bara ligga och vänta på att Hammarby fortfarande ska få ha bollinnehavet. Väljer Hammarby att spela med Paulinho på mittfältet. Jag kan säga det är Abbe Khalili som kommer att spela som en av de centrala spelarna. Han kanske rent av får spela ensam eller också kommer Paulinho att ta den rollen på det centrala mittfältet. Men han är ju så offensivt lagd så att han kommer säkert att fara fram i offensiv. Aymar Cher är på väg in, en unge spelaren född 2002. En central offensiv mittfältare. En av de här unga framtidsspelarna i Hammarbylaget. Född i december 2002.
Rapporterna jag får är att Gustav Ludvigsson kommer att gå av. Tankovic i lite specialläge, gillar att utmana från den positionen. Emil Holm stänger. Gör det där bra, Holm. Vidgren kommer inte förbi första gången. Andra får peta det tillbaka till Paulinho. Straffskytten hos Amayers då. Det är lite tuff i den här närkampen. Och det är klart att Hammarby vill ha en varning med tanke på att man fick en straff och nu rött kort emot sig tidigare. Bayern gör sitt andra byte. Tack nummer 16, Gustav Ludvigsson. Ja, det blev Gustav Ludvigsson som går av. Den är inte så blodig tycker jag, den där tacklingen från Hossa Majers. Paulinho förstärker den också ordentligt, så att ja, jag köper Kaspar Sjöbergs att släppa det bara som frispark. Ja, Aymar Cher, döpt efter den argentinske stjärnan Pablo Aymar. Så är det faktiskt. Kom in mot GIF Sundsvall här i kuppen, gjorde en riktigt bra andra halvlek, minns jag. Fick chansen att spela då, mycket boll hade han, hade en möjlighet också. Lyckades inte hitta rätt då i 4-0-matchen i mars månad. Har ju också träningsspelat med Zlatan Ibrahimovic, och det är klart att för en 17-åring är det... En 18 år har han väl blivit, ja. Stort såklart. Emil Roback är 16 år, nyss fyllda 17, sitter på bänken också. En intressant spelare som många storklubbar är och jagar. Så om han får spel till den här matchen, det blir väl lite annorlunda nu kanske med utvisningen också. Mohamed Tankovic utgår från vänster. Överstegsfinter på gång. Ja, bra av Noah Alexandersson som håller undan. Cher. Dennis Widgren går inte igenom inlägget, utan där är Holm. Och Aymar Cher spelar på det centrala mittfältet med Abbe Khalili. Man lyfter normalt upp bägge sina ytterbackar, Söderström och Widgren. Man kan säga att Paulinho spelar spetsen, i alla fall inledningsvis, framför Abbe Khalili och Aymar Cher. Widgren misslyckat inlägg den här gången. Oj, Sana. Och sen är det Paulinho som ger sig in mot Yusuf i närkampen. Det gör IFK Göteborgs mittfältaren bra. Bästa chansen då, förutom målet på straffen och returen, hade Viktor Wernersson tidigare med skottet i ribban. Och just nu är det förlängningsläge och en lång kväll på Tele 2 Arena. Och säkert ingenting något av lagen vill ha. Nej, precis. Ytterligare 30 minuter med det täta spelprogrammet och den här värmen som det kostar en hel del, det är ingen tvekan om. Ja, får göra 5 byten numera också, så att det är i alla fall lite positivt i sammanhanget. Kan behövas verkligen, även om Göteborg gjorde ett bit i förra allsvenska matchen bara. Paulinho får med sig. Aymar Cher. Widgren. Ja, det där alternativet bara igen. Abbe Khalili hem till David Fällman och Rickard Magyar. Tittar ner mot Ferran Sevilla, spanjoren som assisterande tränare till Poya Asbaghi. Han var ju i GIF Sundsvall med Joel Selgren och gjorde stor succé där. Men det är klart, Göteborg måste också fundera på nu 1-1. Vill säkert inte ha någon förlängning. En spelare med på plan, hur kan vi förändra matchbilden genom byten? Det är helt naturligt. Är det trippelbyte på gång, Hasse? Alexander Farnerud, Patrik Karlsson Lagemyr och Sargon Abraham kanske. Två ska in i alla fall. Ja, det blir nog 3, det blir nog ett trippelbyte. Det kan man göra med på något sätt en god marginal om man får 5 byten också. Söderström och Magyar och Fällman. Här är Tankovic.
Patrik Karlsson Lagemyr får tag på sin tröja också som ligger på läktarplats. Avbytarna sitter ju på läktaren där på rad 2 och 3. Abbe Khalili trångt i mitten. Söderström samspel med Abbe Khalili. Ja, det där gör Hammarby-duon bra. Sen stoppar bollen. Imad Khalili felar man i första läget. Och Abbe där inne centralt. Frispark för Paulinho. En man mer alltså för IFK Göteborg. Det är inte riktigt känslan man tittar ut där. Det är Hammarby som har bollen. Och... Nej, det är därför man, jag tycker det är vaket att söka byterna nu. När man har spelat då drygt 60 minuter och få in, när man har möjligheten med 5 byten och få in friska ben nu rakt av, så ingen tvekan om att om det nu är 2 spelare in eller 3 spelare in, så det ger ju Göteborg möjligheten att också att ändra den här matchbilden. För det är fortfarande Hammarby som styr, kontrollerar med sitt långa bollinnehav. Och Göteborg får jobba och försvara sig. Söderström, det blir väl en hörna av det där, ja. Ja, ska vi se om det blir ett trippelbyte innan hörna. Jag tror de väntar. Va? De vill teckna för att vi tar efter hörnan. Kramtendenser på Alexander Jallo här också. Så att det är väl mycket som talar för att han får kliva av. Ja, de har 3 offensiva spelare som ska in. Det är ju stark offensiv med Sargon Abraham, Alexander Farnerud och Patrik Karlsson Lagemyr. Ja, känslan är ju, nu vill vi ha ett avgörande. Ja, de vill inte, som du var inne på, alltså, inte några extra tid här inte med tanke på spelschemat. Hörna når ut bra, men det är en Paulinho som inte riktigt hittar rätt. Då ska vi se, fram med penna och papper. Anteckna 23 och 10. 23 Emil Holm. Patrik Karlsson Lagemyr in. Tröja nummer 10. Och Alexandersson har spelat klart. Sargon Abraham kommer in. Som gjorde så bra ifrån sig Degerfors innan han kom till IFK Göteborg. Och som du var inne på, Hasse, Alexander Jallo går av. Och så in med Alexander Farnerud, nummer 17. Hoppas han hänger med där hemma. 2 väldigt vassa spelare tycker jag i Lagemyr och Farnerud in och en målskytt i Abraham. Det är offensivt och man får ju in i Patrik Karlsson Lagemyr en spelfördelare av rang som kan hålla i bollen. Jätteprecision i passningsspelet. Så att, nej, det är ingen tvekan om att Göteborg är i känslan. Det här ska vi avgöra. Under ordinarie speltid med de här 3 spelarna in. Den där trion som du var nyfiken på inför match då, som kliver av här i den 63 minuten. Den trean som har gjort det bra. Han har fått jobba mycket försvarsmässigt och slita. Och nu kommer det in 3 friska spelare. Med en formstark Patrik Karlsson Lagemyr och Alexander Farnerud som fick starta förra matchen hemma mot Mjällby. Som du berömde tidigare. Vi blickar tillbaka på hans karriär och så Abraham alltså ute till höger. Och Lagemyr givetvis placeras i spetsen framför Sana och Yusuf där han nu har bollen. Alexander Farnerud kommer säkert att röra sig utåt vänsterkanten. Ayers spelar kvar som central forward och Abraham längst ut till höger. Så det är ingen förändring i själva grundspelet, men det är friska ben in på offensiven för IFK Göteborg. Hur Hammarby eventuellt svara på det då, bytesmässigt sen? Har gjort 2 byten. Jeppe Andersson är utvisad. För det här är lite tendensen vi ser nu. Hammarby med en spelare mindre kan inte klara av att hålla i ett högt försvarsspel. Vilket innebär att Göteborg kommer att få ett större bollinnehav. Det är ett byte har det blivit i Hammarby del. Det är bra boll in som lyckas undan om Adjar. Vem är först på den bollen? Ja, det är Aymar Sher. Paulinho, ja, når först. Men han är väldigt, väldigt ensam. Och vad slarvigt av Hammarby i uppspelsfasen. Så är Farnerud stöter tillbaka till Sana. Sana, Patrik Karlsson Lagerby, vad gör han? Ja, det blir lite för snäv boll för Hossam Ayers. Kanske kan bli lyckat ändå för Göteborg.
med Sanna som tappar bollen. Det var ett ypperligt läge för Kuggborg att hitta på någonting här. Bollen tappade lite fart i passningen ut till vänster. Här luktar det offside, men bollen tar på Tankovic. Eller förlåt, han hann inte dit, vad det jag skulle säga. Bollen istället ut mot Ayesh. Ja, titta här, det blir ganska öppet spel på stunden hos Ayesh. Överstegsvinter, alla Chris Wadden, han var som bäst. Så bollen in. Lasovic har hand om den. Inget fel på engagemang och motivation bland spelarna. Det märks i alla närkamper, dueller, det hör vi tydligt. Häcken Elfsborg väntar i semifinalen mellan vinnaren i den här. Märks lite nu med Hammarby när man är en man mindre, att det är så typiskt att man får sämre rörlighet av någon anledning. Spelare blir lite mer statiska, bollhållaren får väldigt få alternativ. Det är för det mesta omedvetet, men ganska typiskt när man är en spelare mindre på plan. Står 1-1 även på Hisingen i Göteborg mellan Häcken och Elfsborg. Rasmus Alm, målskytt för Elfsborg, och som gammal Hammarby-spelare Leo Bengtsson, mål igen. Han gjorde mål i förra omgången också för Hisingsgänget. Patrik Karlsson Lagemyr, bra hemjobb av Abbe Khalili. Och Samajers orkar inte få in den där bollen riktigt. Känslan var att han inte riktigt fick kraft i skottet eller inlägget. Hammarby istället med Tim Söderström. Parnerud sätter ut sina kliv för att sätta press. Marcher. Majar och Söderström här uppe. Kjär. Wigen är alltid fri här ute på sin kant. Man kan komma runt, haft lite problem med att hitta rätt med de där inläggen. Paulinho. Blir av med bollen, Alexander Farnerud. Pojas Baggis slår ut lite med armarna. Även Widgren börjar signalera för byte. Ja, han grimmarserar lite grann. Mm. Ja, titta. Ja. Inga problem för Hammarby att hålla upp spelet. Efter 70 minuter så är det fortfarande stort bollinnehav för Hammarby. Här står han ju, Emil Roback där nere. Och där är också Sean ytterback. Då blir det väl han som kliver in, antar jag, på Widgrens plats. Rodic står också redo. Han har ju också vikarierat som ytterback. Ja, vi får se de formerar sig, men det är trippelbyte på gång hos Hammarby då, som svarar på det där trippelbytet som IFK Göteborg signalerade och gjorde för en 10 minuter sedan.
Kalle Siro, Tobias Sana. Oj, Tankovic glider. Ja, det där kan kännas. Skrapsår på låret. Gled några meter på mattan. Bra boll fram mot Abraham. Skiftas undan rakt ut igen för IFK Göteborg och Toko, Josef och Tobias Sana tar det fri. Och Sana letar ett annat läge och då får han börja om istället. Wernersson kom på kant. Ja, Abbe Khalili hör vi hela vägen hit. Han måste komma ut. Och han måste ha hjälp. Ja, det är säkert trötthet. När Khalili tar första stöten och går upp och pressar. Kalisi så fan inte med sig några. De blir hängande kvar. Khalili Abbe blir bortspelad och blir frustrerad att ingen har flyttat upp bakom honom. Men det är garanterat trötthet nu. Bra boll mot bort. Det är lite för hög för Sargon Abraham. Nu ska vi se. Då är det dags för trippelbytet för Hammarby. Det är 3.28. Det blev som du var inne på, Hasse, Dennis Widgren och in med Jean Carlos Brito, brassen. Tars lite på högersidan där, Widgren, Tim Söderström och byter med Vladimir Rodic. Wildstamte byter ut nummer 7, Imad Khalili. Och välkommen in nummer 34, Emil Robak. Och kan ju då Imad Khalili gå på andra sidan, men han springer över på andra sidan där han ska gå ut, även om det tar lite längre tid. Ja, det Brito går givetvis in som vänsterback istället för Widgren. Emil Robak kommer in i spel. 16 år. Ja, det här är jättespännande. Ja, det här ska vara något alldeles extra. Ja, som du var inne på, det ryktas ju att ett antal tunga Premier League-klubbar har bevakning på honom. Ja, Mikael Artetas gäng inte minst. Och även Tyskland, Bayern München, har slått en signal till Herr Jansson. Eller någon annan i Hammarby-läget. Han placerar sig, tar Imad Khalilis position längst ut till höger. Ja, här kommer han nästan förbi. Och Rodic går in på högerbacksplatsen. Ja, han tar den där rollen, ja. Ja, han har gjort det framgångsrikt tycker jag när han har spelat högerback. 3 maj 2003 är han född och ingenting annat, Emil Robak. Så att, han är då 17 år fyllda precis. Patrik Karlsson Lagerby sätter press mot Blasevic. Som får rensa undan med snart bara kvarten kvar att spela. Då blir den här vätskepausen och då kan vi kolla bilder från Hisingen. Det gör vi så gärna och kolla till Elfsborg rött mot hemmalaget Häcken. Där tar det stopp, men Rasmus Alm drar till och bollen smiter ju in också. Ja. Misslyckas med den avgörande passningen i en 2-mot-1 situation, får ju returen och får iväg ett väldigt, väldigt bra skott. Och Leo Bengtsson var det, ja. Den där snubblar ju också in till slut. Ett skott som målvakten inte kan hålla. Och då är det 1-1 även där. Leo Bengtsson senaste målskytt på Rambergsvallen, tänkte jag säga. Men så är det ju inte längre. Bra vidare.
Ja, är det fördel, känner du stor och stark fördel IFK Göteborg i den här matchen? Inte det som har visats. Nej. Efter byterna och matchbilden så skulle jag inte säga att oj, nu har man tagit över. Hammarby fortfarande har och vågar ha ett stort bollinnehav och Göteborg har inte klivit upp tydligt med ett högre försvarsspel. Sticker emellan här alltså med ett snabbt 2-1 mål. McWay för, som var utlånad under flera perioder tillbaka i Elfsborg, så att det är ledning i Elfsborg nu 2-1. Distansskotten på Bravida Arena har varit framgångsrika. Ja, han nu med din profetia om framtiden här och hur ja, Göteborgs övertag eller inte. Det är inte någon tydlig bild att Göteborg har styr och kontrollerar matchen och Hammarby, utan Hammarby är fortfarande med. Det är jämnt vad det gäller bollinnehavet. Robak verkar spela som högste forward. Så är det inte bara det, ett platsbyte, och Paulinho har klivit ut på ett höger yttermittfält. Men det kan vara tillfälligt också. Ja, irriterat nu. Paulinho är lite tjurig. Jag tror att han väljer. Han tittar i och för sig både på boll och motståndare. Jag tycker det är hårt. Man måste få ta den. Han tar initiativet och går först in i luftduellen. Karlsson Lagemyr skjuter därifrån. Ja, Blasevic får problem. Bra skott från Patrik Karlsson Lagemyr. Abraham. Yusuf får inte höjd på inlägget. Rakt på Fällman. Tobias Sana vill nå ut igen där på kanten. Gör också det. Får sig en snyting på vägen också. Inte uppe på benen än. Ja, nu är han det. Oj, oj, oj. Sean hinner få undan den där bollen innan. Fötterna kommer glidande, så det är frispark för Göteborg. Som gärna sätter igång spelet snabbt här. När Patrik Karlsson Lagemyrs skott och Blasevic räddning når hem till er via den där reprisen. Ja, Karlsson Lagemyr behöver ju säkert sätta sig i spel för att Göteborg ska kunna ta hand om matchbilden. Sen såg det ut i början på matchen när Hammarby styrde och ställde just på den här planhalvan också första kvarten. Göteborg fick knappt låna bollen. Nu är det Göteborg som går för ett ledningsmål i matchen. Nickas undan av Madjar den där bollen. Paulinho och Wernersson är lite för oschysst i den där duellen. De försöker sätta in den där stöten nu. Ja, det tror jag absolut. De tre bytena som vi sa, det visar det rakt av. Oj, Hammarby spelare blir liggandes. Ja, Tankovic tar sig lite grann på nosen där. Han är uppe på benen igen. Ayers har varit väldigt framgångsrik i andra halvlek. Livligt, som rör sig överallt. Bra med bollinnehavet också. Så nu kan man ju säga att det är Göteborgs tur att hitta lösningar när Hammarby ligger i ett lägre försvarsspel. Ja, försöker nå fram till Farnut. Flaggan kommer upp också. Det är vinkat. Abbe Khalili. Han får med väldigt få spelare. Jättebra insats av Khalili, men det tar lång tid för Rodic och De Brito att ta sig upp snabbare för att ge lite support åt Khalili i det läget. Abraham, Rosouf och Panerud
skicklig med bollen. Här går det undan. En Göteborgsspelare ligger ner långt borta till vänster. Det är Hossam Ayesh som är på väg att resa sig upp ändå. Så att Göteborg väljer att inte spela ut bollen än så länge i alla fall. Det behöver de inte göra nu därför att Hossam Ayesh är på benen. Men det är inte så mycket rörlighet längst fram hos Göteborg med Fanerud, Yusuf, Karlsson, Lagemyr, Abraham. Måste antingen möta eller löpa ifrån. Fanerud ger sig iväg i ett försök, men det blir lite statiskt stillastående. Yusuf och Ayesh får två Hammarby spelare på sig. Det är riktigt irriterad på domaren där, Abbe Khalili. Ja, inte bara Abbe Khalili. Jag såg inte exakt vad jag blev irriterande på, om det var någon okosthet antar jag. Yes. En Susi Toko som jagar bollen. Blasevic. Ja, små marginaler. Där vänder den ut på Sean. Ja, han tar hjälp av hörnflaggan med lite tur och skicklighet så gick det där vägen. Även om Fällman inte får röna bollen. Rosof och Tobias Sanna försöker med någonting extra läckert. Ja, Göteborg behåller bollen i spel på den här planhalvan. Rätt för Göteborg fram tills att man tappar ut och det går lite för snabbt den gången. Ja, det är härligt alltså när man hör allt. Det blir mer intensivt verbalt där ute också ju längre matchen går. Särskilt slutfasen också inte minst. Ja, det blir de här små detaljerna där man reagerar och har synpunkter och klagar på det mesta. Det är ju tröttheten som sätter in. Det gäller att hålla huvudet kallt nu och inte dra på sig några onödiga apropå röda reagera, kort. Ja. Med tanke om att han blir riktigt irriterad på Kallisir. Här ska vi se. Han får ett drag i tröjan och ska givetvis vara gult kort. Ja, det blev det också. Han skyfflade upp den där ostskivan där. Kaspar Sjöberg med 6 minuter kvar av ordinarie tid. Kallisi, det var väl, ja precis, det var bara han som fick varningen. Tankovic klarade sig efter sin reaktion. Ja, det är Kallisi tidigare Jönköping. Han var ju med i Jönköping Södra när Hammarby gick upp i Allsvenskan 2014 på den här arenan. Det var inte Tankovic med. Spelar snett in ett par skott. Det är så nära att Emil Roback får göra mål i debuten här. Ja, först jättefint spelat av Aymar Sher här. Han friställer ju Tankovic som osjälviskt hittar Roback. Och det är, ja, det är inte långt ifrån. Jättefina kombinationer. Han drar verkligen till med en direkt bredsida där, även om den då vinklas helt fel. Torlinsson, Roback här alltså. Påminner lite grann om Joel Asolo, gör han inte det? Sandel är numera skråningen, tror jag, bestämt Holland va? Snabbheten har han. Lite längden, blicken. Absolut. Vi kommer på att se mer av honom. Mycket spännande spelare, absolut. En av de många unga i Allsvenskan. Numera Svenska Cupen är det som gäller här. Hammarby åker till Mjällby på söndag. Och
IFK Göteborg, Uppsala och Sirius. När allsvenskan rullar vidare. Viktor Wernersson väntar på kanten. Han är helt fri där ute. Sanna förlänger den vidare efter några extra sekunder känns det som. Yusuf. Kalisir. En chans. Får han en till. Han tvingas spela hem den. Den är stopp. Tolinsson stoppar Roback. Och då är det två jämnåriga som duellerar framåt då med Emil Roback och Jesper Tolinsson, 17 år. Viktor Wernersson har ju bra inläggsfot. Lägger den kort på Patrik Karlsson Lagemyr. Jobbar fram ett Göteborgs inkast. Karlsson Lagemyr igen. Det är ju otroligt skicklig på små ytor här. Sanna. Ja, Karlsson Lagemyr ger ju Göteborg möjligheten till att få längre anfall i och med att han har sån precision. Nu är han här ute. That's it, hör vi på Jas Bagi säga, ja. Och sen så tar det stopp den här gången samtidigt som vi ser att Mattias Bjärsmyr får en del instruktioner där nere också. Han är ju hemvändare återigen till IFK Göteborg. Han har precis kastats in i ett luften egentligen. Vi får väl se här om det blir förlängning då. Så kan det bli aktuellt med ytterligare ett byte på IFK Göteborg. Roback i sin längd och kraftfull som han är når högst i den nickduellen. Toko, ja. Yusuf tar sig fram. Det gör han oerhört skicklig och han är imponerar mer och mer i matchen tycker jag. När nu Göteborg anfaller mer och mer också. Kaspar Sjöberg visar fin spelförståelse när Nick duckar. Oj. Och då kommer Hammarby-spelare sent in i den där situationen som är Vladimir Rodic. Jesh har ju varit andra halvlekens, vad det gäller Göteborg, absolut bästa spelare. Involverad i bollinnehavet, anfallsuppbyggnad, avgörande passningar. Och målskytt. Och väldigt rörlig dessutom. Satte ju sin egen tur på straffen hos Amayesh. Nickade in den hand först på bollen. Svårt för Hammarby-spelarna att hinna i kapp när Amayesh var i steget så att säga. Det börjar bli slitigt för Hammarby nu i och med att man inte lyckats få upp laget och att man förlorar i stort sett alla andra bollar. Ja, Jeppe Andersson alltså utvisad i den 52 minuten. Kalisir. Bra precision i den här bollen. Rodic kan brösta ner den till Davor Blasevic. Hammarby målvakten. Alexander Farnerud gjorde mål mot Hammarby redan 2002. Han var med, debuterade allsvenskan mot Helsingborg i en klassisk 6-2 match för Landskrona Boys. Här är det ingen frispark för Göteborg som ångar på ordentligt med Hossam Ayesh som du berömde. Och det är så nära att han får sätta dit 2-1. Men Blasevic är på bollen och det är IFK Göteborgs hörna och det är en oerhört trött Hossam Ayesh som har sprungit och sprungit och skapat och skapat. Han har varit väldigt framträdande och det är precis fingertopparna från Blasevic som styr ut bollen. Klockan upp på 90 och om bara någon sekund. Och vi får 4 minuter extra på matchen. Det är en ganska lång tid för Hammarby-spelarna känns det såklart som när IFK Göteborg trycker på. Ayesh, hörna, han tar på en Hammarby-spelare på Abbe Khalili. Och som Ayesh. Från Azalea BK, ja, det är en vackert klubbnamn det där, Göteborg. Tobias Sanna ska ta hörnan. Hammarby gjorde 1-0 på hörna. Med en kort variant mot
Rörlig Gajers. Tolinsson längst bort med... Ja, han är ju ganska lång mittback, 17-åringen, som slarvar, så blir Panu idag med bollen och då kan Hammarby kontra. Och den når inte fram till Roback den där gången heller. Som ligger på språng hela tiden. Karlsson Lagemyr. Tobias Anna, Karlsson Lagemyr springer i mitten. Här är Wernersson. Ja, den där går rakt till Abi Khalili. Tittar runt, han har sina medspelare någonstans. Madjar slår långt upp mot Emil Roback. Kommer han loss, på ett inkast med sig. Då får Hammarby möjligheten att andas lite grann och flytta upp laget. Två minuter kvar upp på 94 till Tele2 Arena i Stockholm. Solen lyser fortfarande men värmen inte riktigt i samma, Hasse. Nej, det är lindrigare. Solen har försvunnit bakom en av långsidorna där bort. Sen några minuter tillbaka. Vladimir Rodic. Som hade en succéfylld höst i Hammarby förra säsongen. Han öste in mål och gjorde hattrick bland annat. Jag tror det var mot Örebro hemma. I en av de många målrika matcherna som Hammarby bjöd oss på under hösten. Jan. Khalili gör det bra. Tankovic klackar den mot Jan. Abi Khalili igen. Han har ingen stans att ta vägen riktigt. Hammarby får möjligheten, kanske. Sticker in hakan och boll i Göteborgs straffområde. Den touchar på någon och så når den ner till Janne Sanetti som har en lugn andra halvlek. I alla fall sista 30 här. Ja, Hammarby har ju fått inrikta sig på försvarsspel. Givetvis beroende på att man är en spelare kort, men att Göteborg också har fått in friska ben, alltså tekniskt skickligt bra spelare som ger Göteborg betydligt längre anfall än tidigare. Josef vill ha hjälp, han visar med båda händerna att vara spelbara grabbar. Farner ut fönster och samma gäst lika så. Patrik Karlsson Lagemyr. Lassan Josef hittar ut. Styrspelet är oerhört bra också på centralt mittfält. Josef tog och rakt i ryggen på Sean. Får ett inkast med sig, men då är klockan på 94 plus 7 sekunder. Och då blir det Hasse som ingen vill ha. Ja, nej. Kanske tv-tittarna vet inte, men lagen vill inte ha lång match. Absolut inte. I och för sig är man så här, bägge lagen. Göteborg startade med ett gäng yngre spelare, de tre på mittfältet. Och Hammarby har ju också valt att sätta in en hel del spelare som inte haft så mycket speltid med De Brito, Roback, Schera kommit in. Ja, nu att titta lite ner mot Poja Hasbagge så blir det rörigt och irriterat. Ja, det var Tankovic som råkade i bråk. Josef eller? Ja, jag tror det var Josef. Ja, eller Toko. Eller det var ju antagligen situationen som var tidigare i matchen här, eller hur? För 10 minuter ja, sedan riktigt. När det blev irriterat. Riktigt. Det måste ju varit därför. Vi kan kika här. Kolla högerläge. Ja, det är Toko va? Toko är och Tankovic. Ja, det var inte så illa ändå. Det blev lite extra rörelse där och lite mycket känslor på en gång från de där två herrarna. Mm.
Får se lite med Hammarby nu då, hur med tanke på matchbilden har varit väldigt slitigt att jobba i defensiven. Hur man ska greja 2x15 minuter. Simon Live 5 är det som gäller för Malmö FF AIK. Och när den här matchen är slut så kliver den matchen ner i Malmö in på den här kanalen som är Simon Fotboll. Så att, har vi kollat på höjdpunkter från vår match. Det här är 1-0 målet tidigt efter 18 minuter. Holm eller Tankovic? Ja, den där, ska man se från en annan vinkel. Men vi ser att Holms höger fot är väldigt högt upp. Väldigt nära Anesti. Sen om den på något sätt touchar Tankovic, det är omöjligt att se. Han sa ju det, men han kan också köra någon liten vit lögn. Det här är nog Alexandersson som byttes ut i mitten på den andra sen. Som får Göteborgs bästa läge den första halvlek. Här den andra. Boll till Viktor Wernersson som träffar ribban med det där skottet. Du sa ju det, skjut högt också. Ja, väljer att avsluta högt när det är en sån dålig vinkel. Allt efter mark tar målvakterna som man inte väljer att skjuta mot bortre stolpen. Och här är straffsituationen och Jeppe Andersen. Ja, straff. Han kommer för sent. Jeppe Andersen river tag lite i axeln på Holmen. Jag tycker det är alldeles för hårt med ett rött kort. Gult, ja. Och den räddar Blasevic och sen är det nämligen så att Hossam Ayesh som är berömt i den andra halvleken tar egen retur och nickar in 1-1. Allt oflyt i världen för Blasevic som gör en jättefin räddning och att för Hammarby och Blasevic del då oflyt att den går direkt ut mot Ayesh. Fin båge på det här skottet men den ska Blasevic bara ha eftersom den tappar lite fart också och går ner i hörnan. Men det är en mäktig skruv på den. Sen är det Tankovic och Emil Robak och 17-åringen som kom in i den andra halvleken som får det där fina läget. Ja, Scher som spelar fram Tankovic. Jag tycker ändå att Robak väljer rätt för han är attackerad också. Väljer att avsluta på ett tillslag. Hossam Ayesh igen. Det här är ett skott som Davor Blasevic räddar också. Ja, Blasevic har varit helt felfri. Han gör ju väldigt många avgörande räddningar. Jag var inne på lite grann i första halvleken också. Han på något sätt när bollen verkligen på väg i mål så är han där och räddar. Vi ska titta på bilder från Hisingen och vi konstaterar att Elfsborg vann den här matchen med 2-1 till slut. Rasmus Alm inledde. Han får ju lite turligt tillbaka bollen. Och sen är målvakten på den här. Mm. Abrahamsson där nere som inte kan hålla bollen fullständigt 100%. Skottet är ju ganska långt ifrån. Sen blir lite lika här då när Leo Bengtsson, tidigare Hammarby-spelare, får iväg ett skott. Och den där smiter in också. Och så Christopher McWay sen som skjuter den styrs va? Ja, tveksamt. Abrahamsson står långt in i målet och känslan är väl på bägge målen egentligen att Abrahamsson ska kunna vara där. Sota som har kommit tillbaka till Häcken där. Leonard Sota, han gestikulerade i alla fall uppgivet. Han fick se den där bollen. Det innebär då att Elfsborg är vidare och möter ett av de här gängen i semifinals. Och Elfsborg kommer att vara hemmaplan också. Publikt spelar det ingen roll men det är ju skönt att undvika resorna nu. Det måste betyda en del med tanke på det täta spelschemat. Poyas Baghi tog med sig taktiktavlan direkt. Gick iväg några meter precis på slutvisslan för att ge de där taktiska råden i. 2x15 som gäller. Sen är det straffsparkar om vi inte har ett avgörande här. Toko och Tankovic kanske vi ska hålla koll på lite extra här då, så att de inte fortsätter omöjligt att hålla på och tjura. Det är inte alls omöjligt. En duell dem emellan så kan det nog hända lite vad som helst. I trötthetens tecken. En gammal taktiktavla ut från Poyas Baghi. Det ska inte underskattas. Och Ferran där, Siliba, assisterande tränaren. Taktiktalan, försvann den en gång i tiden och plockades fram eller ur garderoben? Snudd eller på liksom, det är som blädderblocket ungefär, det ska inte heller underskattas. Nej, det är en gåva till oss. Då ska vi se, förlängningen är igång. Kvartsfinal i Svenska Cupen på Tele2 Arena mellan Hammarby och IFK Göteborg. Abbe Khalili. Tankovic.
Abbe Kalili har vuxit ordentligt också under den andra halvleken för Hammarby. Varit väldigt stabil och säker i sitt passningsspel. Stenhårt arbete, vinner närkamper. Jeppe Andersen duschad och iklädd shorts och t-shirt sprang upp på läktarna här. Utvisade alltså efter 52 minuters spel. Det ser ut som att Göteborg väljer att i anfallsspelet när man har det här längre bollinnehavet att man spelar både med Farnerud och Abraham som två centrala forwards. Säkert för att ha möjligheten att öppna ytterzonerna för Toko och Wernersson. Jesper Tolinsson, Viktor Wernersson, ja. Tobias Sanna. Tolinsson vågar kliva fram så där som en mittback gärna får göra. Ja, det där är ja, en duell där som får IFK Göteborgsspelare att reagera. Osama Yesh inte minst. Tar sig förbi De Brito, kommer in i straffområdet. Men jag tycker absolut inte. Han på något sätt vill säkert ha en straff i skottögonblicket att han blir hindrad, men nej. Känns inte som han blir det heller. Men det är inte långt borta. Ljudnivån från spelarna ökar än mer. Hur länge matchen går, det är viktigt såklart. Och nu är man så nära också, man vill... Om det skulle vara så att inställningen var lite upp och ner inför matchen hos vissa så nu är man så nära att nå en semifinal så att nu är det bara att jobba vidare här för de båda lagen och inte tänka så mycket på kommande allsvensk match på söndag. Den där är bra, Patrik Karlsson lager mig ut mot Wernersson. Ja, Rodic gör det bra. Roback. Och Tolinsson starkt. Ja, det är ingen enkel uppgift för en Roback när det blir de längre uppspelen. Han får ju direkt två spelare på sig. Men jag tycker liksom det är en intressant spelartyp den här Roback. Fin crossboll ut från Sana till Osama Yesh. Utmanar och utmanar och svänger runt. Lurar Sean ordentligt men slarvigt inspel och inlägg från kanten. Här Wernersson i skottläge igen, skjuter det rakt i ryggen. På egen spelare som Alexander Farnerud. Den hade ja, kanske Blasevic klarat ändå. Emil Roback får ju duell. Det är tuffa dueller mellan de här två 17-åringarna. Ja, Imad Khalili hörde jag från läktarplats också. Han är utbytt också med några ord i domar. Allting hörs alltså. Oh ja. Var det ljudlöst på telefonen eller ifall det ringer? Varenda kommentar. Nej, det är klart att Hammarby-spelarna var inte riktigt nöjda när Roback två gånger om har inte riktigt fått chansen att ta sig förbi. Och Jesper Tolisson gör det bra. Ayesh, kan han lita på nu då? Det är högre och bättre inlägg, han skjuter rakt på Hammarby-back och nyhörna. Han tar lite för lång tid på sig, men det har garanterat att göra givetvis med trötthet också. Han kan absolut spela in bollen tidigare. Det är alltså han tvingas spela bakom inlöpande forward för han tar för lång tid på sig. Hörna snett bakåt. Inlägg där, ja, den tar på två spelare och det är riktigt nära. Det är två som vill nicka. Alexander Parnerud. Bra möjlighet. Han är perfekt placerad på straffpunkten mitt framför mål. Vi är säkert lite störd att den första Göteborgsspelaren hoppar också. Vad Kalli ser va? Tror jag bestämt. Som var uppe och... Thank you.
Göteborg sitter ju tätt på Hammarby-spelarna nu i Hammarbys anfallsuppbyggnad. Så det är inte lätt att hitta alternativ i uppspelsfasen för Hammarby. Här är Göteborg heta upp i rygg nu. Ja, Malmö FF AIK ser ni på C More Live 5. Och så när den här matchen är över så ser ni den i den här kanalen. Det är det som gäller Wernersson. Det var trångt. Paulinho vägen. Där kommer distanskott igen och Blasevic räddar och returen går över utanför Wernersson. Eller förbi honom ska jag säga. Studsar över lite elakt. Sanna vänder ut bra igen på Hossa Majers. Hur länge orkar han? Här då, Potter Karlsson lagom i studsaren rätt för honom. Nej, det gör den inte, men här kanske kan bli någonting från Abraham som skjuter och Blasevic räddar igen. Ja, det är en styrning, Hasse, som ändrar riktning och Blasevic får upp handen. Otroligt att han når dit. Kändes som en riktigt kvalificerad räddning härifrån i första känslan. Tänk om Karlsson Lagerby fått ordning på bollen också i första läget. Så hade nog varit 2-1 för Blåvitt där. Det här har vi slitna nu. Ja. Det var ett väldigt bra drag av Göteborg att gå in och spela med Abraham och Alexander Farnerud centralt. Ja, det är bra. Han får inte ordning på bollen där, men sen är det ju då Abraham som skjuter. Det blir en liten styrning. En jättefin räddning av Blasevic, för den där är inte lätt. Ja, det är Rodis fot som styr. Nej, Hammarby lite i bryggan nu. De är trötta. Kommer få det tufft hela vägen fram. Att försvara 1-1 snarare. Om jag tittar rätt med 2-1 mål. Blasevic kommer inte riktigt ut. Får ändå undan bollen med en enhandsboxning. Jesper Tolinsson jobbar hela vägen hem till sin mittbacksposition. Han har 90 minuter i benen från förra matchen också. Det är några som har det. Inte minst IFK Göteborg. Han har låtit lite extra lång tid på sig. Anestis. Bra spelat ut mot Viktor Wernersson. Abraham sätter fart där in i mitten. Det är lysande passning in. Abraham sticker exakt i rätt läge. Just så spelar ut och det är ytterbackarna som kommer fram och det är ett hårt inlägg perfekt runt Magyar, men Abraham lite för sen. Pojas Bagge där nere är nöjd, applåderar de sina. Cher. Någon inte medspelare utan det är, ja, nu kommer Roback istället. Ja, det tar stopp på vägen. Det är bra hemjobb av Hossa Majers nere på egen plan halva. Ja, Paulinho är oschysst och så spelar han bort bollen också i nästa läge. Här fäller han ju först då. Tobias Sanna ordentligt. Patrik Karlsson Lagemyr som alltså kom in i den andra halvleken. När IFK Göteborg gjorde det där trippelbytet. Ja, Lagemyr får med sig den där bollen.
Då är David Fällman i vägen. Tobias Anna ut mot Viktor Wernersson. Ja, det där gör han bra, förbi Paulinho. Och där är Farnerud och skjuter över. Ja, det är bara IFK Göteborg i den här första 10 minuters perioden, 11 snart. Får sin andra chans, men det är lite som han pekar själv också. Den är lite studsig den där att hantera, men han hade nickmöjligheten. Och det är väldigt, väldigt bra passning från Wernersson. Stefan Billborn, oerhört lugn och sansad inombords. Så kanske kryper lite grann och han är lite småirriterad och inte riktigt nöjd. Hammarby hade ju bra lägen, alltså. Det var bara 2-3-0. Jag säger inte att det kryllade av chanser, men Ludvigsson gånger 2. Imad Khalili hade sin att göra 2-0. Ja. Och det är klart det blir en helt annan matchbild då. Hossama Jers med en härlig fint. Snurrfinten gör den strålande. Han drar med sig den också, så får han frisparken emot sig när han är trött. Ja, fin teknik har han. Ja, det var jättebra från den 46 minuten och framåt. Han är till och med nere i högerbacksposition ibland och jobbar som han gjorde tidigare efter några minuter sedan. Och sen så bygger han nytt. Patrik Karlsson Lagemyr gör det där riktigt bra. Snor åt sig bollen från Rodic. Och så är det Paulinho som får varningen nu. Ja, det var dags nu. Gammal lagkamrat där med Alexander Farnerud i Häcken. Paulinho har ju varit lite irriterad ganska länge här och då slutar det ofta med ett varning. Ett onödigt Hasse. Sådana där, ja, är inte det? Ja, det är trötthetstecken. Alltså, ja, precis. Så är det ju bara. Men han var lite sparkade irriterad. Sparkade undan bollen för. Precis, kommentarer till domare Kasper Sjöberg. Och till slut så får han sitt gula kort. Ja, en humörspelare som cupsammanhang har gjort livet surt för Hammarby när han var i Häcken under några kvartsfinal och semifinalspel. Nu alltså ny Hammarby-tröjan. Emil Robak, hinner han upp den där bollen? Och det gör han. Hur står jag assisterande? Väldigt, väldigt bra placerat. Så jag ska inte... Men några Hammarby-reserver på läktaren. Jag undrar vad som händer. Ja. Ja, det är synd att Robak inte får lite bättre bollar att jobba på när man väljer då de här avgörande passningarna, så han kan få några en-mot-en-dueller och se vad han kan göra. För snabbheten har han. Ja, han har inte riktigt fått visa upp just duellspelet och försöka ta sig runt som han varit så nära vid 2-3 tillfällen. Hossama Jers, bra boll in. Farnu nickar på handen och det är straff. Han tar på David Fällmans hand och då är det straff igen för IFK Göteborg. Han nickar bollen där, säger Fällman. Jers involverad igen. Alexander Farnerud. Armen är väldigt högt upp på Fällman, så det är ingen tvekan om att det är rätt att blåsa straff. IFK Göteborgs andra straff i matchen. Hossama Jers satte den första, men det var först på en retur när han nickade in 1-1 efter Blasevic gjort en fin räddning. Och han kliver fram igen här, Hossama Jers. Det här är ju slutsekunder, slutminut av den första förlängningskvarten. Ja, det är stenhårt upp i nättaket. Och IFK Göteborg väntar den matchen och leder med 2-1 i kvartsfinalen. Och då har vi en förlängningskvart kvar. Och några sekunder på den första. Han väljer att gå stenhårt i stort sett mitt i mål. Sätter upp den högt, chanslöst för Blasevic. Lite åt vänster. Den första straffen var ännu mer åt vänster, men då var Blasevic där. Och Fällman, David Olycksgubbe. Den bollen alltså tar på hand. Ja, snacka om det absolut sista som hände. Ja, för se om Hammarby har kraften nu att åstadkomma något på de sista 15 minuterna. Thank you.
Jag tror man måste chansa nu i underläge med 15 minuter kvar att flytta upp och spela med två forwards. Antingen tre centrala mittfältare, fyrbackslinje, tre centrala mittfältare och två forwards, för att Roback måste få hjälp. Alltså nu är det underläge 1-2, då är det ingenting att be för egentligen, utan då bör man nog göra någonting, tycker jag. Osama Yesh med straffmålet igen. Att fortsätta med en forward, det tror jag inte kommer att funka överhuvudtaget. Ja, vi hör ju lite instruktionerna från Poja och Ferran. Let him run. Sibila, ja. Håll i bollen, låt dem springa. Stort bollinnehav, 15 minuter kvar. Men Hammarby måste antingen spela med en trebacklinje, 3-4-3. Men framförallt så tror jag att Roback måste få hjälp på topp. Att spela med en forward, det tror jag är chanslöst. Hossam Ayesh alltså har spelat 90 minuter de här tre som har varit, och så nu har han spelat 90 plus 15. Här är Emil Roback, ja. Som vi efterlyser, eller han och du Hasse, han måste få hjälp. Se hur Hammarby förändrar i den här sista kvarten. Ser Emil Holm där nere också då, som är utbytt. Han har haft kyla och is på benet här, knät här under en stort sett hela halvleken. Och sen har byttes ut i mitten på andra, och den här kvarten tar sig lite grann på knät där också. Hoppas han är okej, okay. Emil Holm som var bra i den tiden han spelade på IFK. Ja, då är vi igång med andra. Abbe Khalidi, ajajaj, hit det där då. Kan ta Toko ändå ge sig in i situationen, som är riktigt irriterat nu. Ja, är han sen eller inte, Abbe Khalidi? Gula kortet i handen hos Kaspar Sjöberg. Men det är förfällningen på Abbe Khalidi som Yusuf får. Bra, tack Hasse. Här ska vi se. Han sätter en stämpling på Toko. Sen kommer fällningen från Yusuf på Abbe Khalidi. Khalidi fick ingen varning, eller? Nej, där kommer stämplingen från Khalidi. Och det ska ju egentligen ge frispark till IFK Göteborg. Men Hammarby sa på den. Mohamed Tankovic och gult kort på Yusuf. Ja, den hamnar hos Anestis. Hassan Yusuf, som kallas för Hasse, har vi ibland där nere också. Smeknamnet är. Bad ut mot Osama Yesh. Utmana hör vi från lagkamraterna. Det gör han också mot Fällman. Osama Yesh gör det riktigt, riktigt bra. Här kommer kanske 3-1-målet. Ja, det gör det också. Sargon Abraham. Och nu är IFK Göteborg väldigt, väldigt nära en semifinal mot Elfsborg i Svenska Cupen den här säsongen, och Osama Yesh är strålande återigen. Fällman har inte riktigt orken att stå emot heller. Ligger bakom allt. Osama Yesh, en mot en situation med Fällman, rycker undan och får in den snett bakåt, går rakt igenom Hammarbys försvar. Och Abraham har enkel uppgift att avgöra matchen. Ja, Vlasevic kan inte göra så mycket, stackaren.
Tankovic. Ja, skottet är inte så dumt, men inte tillräckligt bra. Vi går över. Läget är bra för Mamir Tankovic. Adel Titti är på väg in för IFK Göteborg. Nu valde Hammarby att flytta upp Söderström. Eller förlåt, det är Rickard Magyar som var upp på topp. Han inte göra det egentligen innan 3-1 målet kom. Paulinho, Magyar. Samarbetet tar stopp där. Roback sätter press. Anestis skjuter långt över upp på Hammarbys planhalva. Farnerud där. Och där blir det trångt, men hon stannar gärst, löser det där. Farnerud vill ha frispark, men Göteborg har ju faktiskt bollen. Patrik Karlsson, Lagemyr. Här då. Josef kan skjuta, gör också det, och Blasevic räddar. Ut mot Osa Majers. Ja, vad ska han hitta på nu? Kan nog spela hela kvällen här fram till midnatt ungefär. Han är gott slag. Ja, Farnerud vill ha hörna. Han är irriterad och besviken och sätter händerna på pannan och tycker att det där blivit ett omslut som kunde gynna IFK Göteborg. Kallisir. Majers. Sean, han kommer undan. Det blir ingen frispark för Majers som ligger kvar. Boll mot Emil Roback. Ja, spelar inte så dumt mot Paulinho. Tanken var god, men Paulinho låg litet steg bakom. Är det så, Hasse, tror du att Hossa Majers har spelat klart här? Ja, det är byte som väntar. Spelar samtliga minuter i de allsvenska matcherna. Titta här då. Ja, det är vinkat. Ja, förlåt. Frispark. Ja, precis. Så att det är dags att gå av nu, alltså. Det är dags att gå av nu. Det får han göra efter 21 minuter in totalt sett på förlängningen. En tapperhetsmedalj verkligen till Hossa Majers. På väg att bli matchvinnare, även om nu Abraham som gjorde 3-1 målet, men framspelade av Hossa Majers. John får inte undan bollen. Det är bra. Tobias Sana också. Sean med ett lyft, det är offside på två spelare, både Tankovic och Emil Roback. Det går lite för långsamt från De Brito. Ja, det visar Tankovic, jag såg det också. Att sätta in en avgörande passning. När han väl bara kommit loss från sin motståndare så är det bara att sätta in den. Så bollhållare bestämmer han vilka som ska löpa. Det är inte de icke-bollhållare som ska börja löpa och sen få passningen, då blir det för sent. Ny chans för Sean. Helt oattackerad egentligen. Kunde gjort det där bättre. Får en ny möjlighet. Orkar Wernersson sticka vänster. Det blir en fin passning till Patrik Karlsson. Lagemyr istället. Ja, han hade mycket tid att bestämma sig där. Wernersson var fri på kanten. Ett svagt avslut. Jag tror det är Abraham som spelar fram den här avgörande passningen. Perfekt precision. Läcker boll, ja. Karlsson Lagemy. Mm.
Ja, läge igen och Blasevic räddar. Tobias Sanna som också är trött. Är det han som går av? Ja, det är det. Amina Fan ska komma in. Ja, du var inne på Sanna lite grann redan i första halvleken och berömde honom. Jag tycker han sett pigg ut i upptakten. Ja, mognat tycker jag i sitt spel. Och troligtvis beroende på positionen på ett centralt mittfält. Mycket, mycket större ansvar. Men bra i sitt passningsspel. Jobbade väldigt, väldigt hårt i defensiven också. Kan nog vara så att han är på väg tillbaks. Jag tror positionsbytet är helt avgörande. Härlig rutin också från många år i proffslivet också, Tobias Sanna. Som det ser ut nu kommer att få se sitt IFK Göteborg. Inte ta tre poäng, men ta en seger i kvartsfinalen här mot Hammarby borta. En av de tuffaste borta matcherna enligt Poja Spagi för matchen. Jeppe Andersen röda kort också. Och straffen fick ju såklart en annan matchbild. Och Göteborg tog tillvara på överläget ju mer och mer vi har sett den här matchen verkligen. Afan. Ja, Josef där på mitten förstår att ja. Han har en del blickar på sig. Det är väl ingen tvekan om. Jag har ju inte nämnt honom, men han har ju varit briljant idag också. Matchen är inte slut, Hasse. Du kan berömma på dig. Du har tid. Några minuter kvar. Han ligger bakom mycket. Man förstår ju att han hyllar så mycket som han gör. Al-Hassan Josef, nummer 28 i IFK Göteborg. Ni som av någon anledning inte har sett honom tidigare. De spelar bara Göteborg odd den här matchen, känns det som. Hammarby har inte riktigt orken längre. Och det har varit så i några minuter. Såg vi tidigt i den första förlängningskvarten. Med de spelarna också Göteborg fick in med sina byten. Men också när du har spelare som Afan, Lagemyr, Karlsson Lagemyr på plan. Du hade Ayers på plan. Du har Farnerud, skickliga spelare. Ger Göteborg då den tryggheten med boll i passningsspelet. Var mycket längre anfall. Sen var det ju Hammarby som dominerade kraftigt fram till Jeppe Andersens utvisning. Men även efter det hade ett hyfsat kontroll på det hela, men blev tröttare och tröttare. Hammarby är ju redan klara för kvalspel ute i Europa, precis som Malmö FF är. Och Djurgården då såklart i Champions League. Hur ser du på ett IFK Göteborg eventuellt i Europa framöver? Är det något att... Ja, men det är, ett lag som man kan konkurrera med Europa. Det är jag tveksam till. Inte nu. Det är många yngre spelare på gång. Det är en hel del talanger som finns i IFK Göteborg. Det är klart, de kommer ju växa. Det är en process att bli bättre och bättre. Sen är jag väl tveksam till att de skulle vara mogna och kunna störa något lag här i något kval i Europa. Det tror jag inte. Ja, det gäller att få en bra lottning också. Det är ett många lag som är bra där ute numera. Och några lite mer spårlästa. Och... ja, den där når han. Anestis tappar bollen. Springer på Tankovic som vill ha en... hela fördel av det där igen. En straff säkert, men det ska han väl inte ha. Nej, Tankovic. Anestis letar efter bollen och då är Tankovic i vägen. Ja, slappigt spel som... ger Hammarby kanske en möjlighet ändå. Vladimir Rodic. Abbe Khalili på rätt sida. Försvunnit en del i spelet, men det är klart att det är inte mycket Hammarby även om man skakar fram en hörna med 2 minuter kvar. Och då kommer Davor Blasevic upp också från sin målvaktsposition här på slutet. Valer Blasevic, han är där, han är inte han som får nicka, men han var nästan bättre läge än Paulinho. Han hade fått attackera bollen. Ja.
Mål mot Magyar som du nämnde tidigare flyttades upp ganska tidigt. Det var nästan direkt efter när förlängningen började. David Fällman som var olycklig, bollen på handen när det blev straff. 2-1 i sista sekunden av första förlängningskvarten. Så psykologiskt tungt att tappa där för Hammarby som ändå gick på knäna rätt rejält. Abraham skjuter. Farnerud vinner bollen. Intervjuer kommer på fotbollskanalen sen också. Vi kommer att säga tack och hej härifrån i stort sett bara några sekunder efter slutvistan för Malmö AIK den här kanalen. Din slutsummering alltså av kvartsfinalen mellan de här gängen? Ja, jättestor dominans Hammarby fram till 65 minuter skulle jag vilja säga. Och då kan man säga okej, Göteborg, vi bjuder på det här bollinnehavet. Men Hammarby skapade ett par väldigt bra chanser med Imad Khalili bland annat. Straffsituationer. Och Göteborg kan man säga växer in i samband med byten när man gör. När man får in Karlsson, Lagemyr, Farnerud kommer in. Det betyder jättemycket. Även Abraham betyder en hel del. Han förändrar med och förändrar matchbilden. Men man får längre anfall. Och framförallt fick man in de här spelarna när Hammarby en spelare mindre. Med Jeppe Anderssons utvisning. Och det förändrar matchbilden. Men jag tror att Hammarby ändå går in och känner det här som ganska surt. Med att, som jag tycker, en felaktig utvisning. Straffen var rätt, men utvisningen på Jeppe Andersson klart påverkar. I den här värmen också, springa och jaga. Men just de här bytena för Göteborg tror jag blev väldigt avgörande för att de skulle kunna förändra matchbilden. Sen är det ju som Hammarbyare, tror jag man säger så här, att när man kommer in och max och flyt på Fällmans hands. I ett sånt läge. Det är hands och det är straff. Ja. Och det är jubel. IFK Göteborg vinner med 3-1. Hossam Majers två mål på straff. Första på retur. Och Sargon och Abraham stängde till 3-1. Och sen då Tankovic gjorde Hammarby 1-0. Nu är det Skåne som gäller. Malmö FF mot AIK den här kanalen. Tack för att ni tittade på kvartsfinalen på Tele2. Hej. Sändningen presenteras av Oddset, betting online och i butik. Och Lendo, jämför privat- och företagslån.